Man kan likna våra personliga värderingar vid ett isberg där bara en 10% syns ovanför vattenytan. Resten finns i vårt undermedvetna och vi märker inte av dem förrän vi utmanar dem eller på ett eller annat sätt kommer med nya tankar som strider emot det gamla. För det är så med våra värderingar att de har skapats under en lång tid. Vi bär med oss ett historiskt arv, det finns in en plats, det finns ett rotsystem som till exempel det svenska som har funnits sedan urminnes tider. Vi kan gå långt, långt tillbaka i historien. Men det handlar också om våra far- och morföräldrar, våra klasskompisar, våra arbetskamrater, våra käresta. Allt det där formas och blir till vår värdegrund. Hur fångar man då dessa värderingar? Hur kan vi veta vad vi har för olika värderingar? Forskare runt omkring i världen har tillsammans bildat något som man kallar för World Values Survey. Man byter data med varandra, helt non-profit. Och det här har lett till världens största samhällsvetenskapliga databas för värderingar. Började 1981 så att vi har en tjusig tidsserie som finns. Sen började vi, forskare som arbetar med det här, att lite mer systematiskt titta på kulturförändringarna och gjorde kartor på det så vi skulle visualisera det. Och när vi visualiserade det så fick jag faktiskt en chock. För då såg jag att jag som kommer från landet lagom, Sverige, inte alls var någonstans där i mitten utan längst upp i högerkrysset, där var Sverige. Och sen de andra nordiska länderna lite lägre men ändå uppe på samma ställe. Så vi kan man säga de mest extrema länderna i världen när vi pratar värderingar. Jag håller ju väldigt mycket föreläsningar och någonting som jag alltid tar upp, vad jag än pratar om så är det World Values Survey. Där vi ju i Sverige sticker ut fullständigt extremt på flera olika punkter. Sverige är världens minst traditionsbundna land, världens minst auktoritetsbundna land, världens minst religiösa land. Och i World Values Survey så delar man in länder i länder med överlevnadsstrategier kontra självförverkligande strategier. Och när det gäller självförverkligande så sticker ju Sverige ut fullkomligt extremt. Vi är längst ut på ena hörnet. Ja, det är några länder som är lite i närheten men vi är absolut mest självförverkligade landet i världen. Så att allting går ut på i Sverige att man ska förverkliga sig själv. En sån sak som hur vi uppfostrar våra barn. Att vi ser det som väldigt viktigt att barnen ska vara självständiga och kreativa. Det skiljer ut oss och gör att vi hamnar långt upp på kartan. Men det har också att göra med jämställdhetsfrågorna. Vi är ett av de främsta länderna i världen när det gäller kvinnors rättigheter på arbetsmarknaden, i hemmen. Att vi var först i världen med att förbjuda barnaga till exempel har ju att göra med de här delarna. Men också att människor ska få fatta sina egna beslut, skilsmässor, att homosexualitet, alltså det som handlar om dig själv utan att skada andra. Där har vi väldigt högt i tak när det gäller frihetliga värderingar. Vi är människor som är individualister men samtidigt har en väldigt tydlig koppling med sociala värderingar. Och det har då att göra med att vi i Sverige har rört oss, tror jag, väldigt tidigt bort ifrån vad vi kan kalla för blodslagen. Alltså de här heta tillitsrelationerna som du ser i många samhällen fortfarande idag i relation till den traditionella familjen, klanen, det religiösa samfundet, den etniska gruppen. Och istället så har vi knutit upp oss mot upplysningsvärderingarna som ser individerna som samhällets grundenheter. Landskapslagarna till exempel spelar stor roll. Kyrkolagarna som kom på 1600-talet. Att vi var först i världen med en obligatorisk folkskola. Det vill säga att människor kan läsa och skriva. Att vi byggde upp demokrati. Men till det kan vi sedan lägga hela välfärdsstatens framväxt av att tänka i vi-termer också. Vilket gör att bär man det med sig så får man också en förståelse av varför vi ligger där vi ligger. Alltså det intressanta med den här World Value Survey det är att Sverige ligger så udda till. Vi ligger längst upp i yttre högerkanten. Vilket betyder att vi är extremt sekulariserade och extremt rationalistiska i vårt sätt att se världen. Så hur vi nu har en stor del av de som kommer till Sverige ligger i rakt spegelvänt hörn. Det vill säga längst ner
i det vänstra hörnet. Där man då är mycket religiös och inte så högt på de rationella värdena. Och då förstår man ju att här kommer det uppstå spänningar och svårigheter att förstå varandra och konflikter. Och på det sättet är ju det här en väldigt användbar karta. För mig framstår World Value Survey och liknande studier dels som ett sätt att prata om svenskhet i relation till andra länder och andra kulturer. Men det blir också ett sätt att förstå Sverige utifrån en samtidshistorisk ingång. Eftersom de här siffrorna och de här resultaten, de finns ju inte bara där av en slump, utan de har ju skapats av den moderna framförallt historien. 1900-talets Sverige är det i mångt och mycket som ligger bakom de här resultaten som ju absolut kan kallas extrema. Och för det tredje kan man säga att den här typen av studier också kan vara till nytta för att förstå hur svenskheten ser ut i relation till sig själv så att säga. Och det handlar om självbild. Om man leker med tanken att en fisk kunde förstå mänskligt språk och man ställer frågan till fisken, vad tycker du om vatten? Så hade sannolikt fisken sett ut som fiskar brukar göra och kommit frågande. För det är så självklart element för fisken så att säga. Ställer man samma fråga till en svensk, vad är svensk kultur? Så ser vi ut som fisken i vattnet. Vadå, vi har väl ingen kultur, men det är klart att vi har. Det är bara det att vi har varit så blinda för den, för vi har varit i ett internationellt perspektiv ett så homogent land. Så vi har inte behövt definiera oss själva. Men det är här World Value Survey kommer in, för då får vi syn på oss själva i brytningen med det andra. Vad sa du? Vad är svensk kultur för dig? Vad det är? Det var en jävligt svår fråga faktiskt. Svensk kultur, jag vet inte. Det har blivit så, det är kulturkrock du vet. Det är så olika kulturer här i stan och svensk kultur är midsommar. Ja, midsommar. Det är en svensk kultur och Kristi himmelfärdsdag och semlans dag och bullens dag och så vidare. Jag vet, ja. Köttbullar, potatismos, också svensk kultur. Svensk kultur, jag tror ju någonstans att vi tror att våra köttbullar är svensk kultur och vi kanske tror att vi har mer kultur i Sverige än vad vi kanske har. Så att när du säger, ja men det där är inte typiskt svenskt för det har ett ursprung någon annanstans ifrån. Det är rena, so what? Det spelar väl ingen roll. Efter ett tag så blir det en del av den svenska kulturen. Och så fungerar det hela tiden i massa olika sammanhang. Svenska köttbullar är svenska köttbullar. Det är ingenting att skäms för.
Att man kan hitta ett utländskt ursprung till det. Vad spelar det någon roll? Svenska köttbullar är svenska köttbullar. Min svärfar som var från Frankrike då, han sa första gången han gick in var på en svensk krog och man serverade köttbullar med potatis och lingonsylt. Han blev alldeles för mycket. Avec marmelade! Det var... Kultur är något som förändras. Det förändras varje dag, det förändras varje minut. Vi har inte samma kultur nu som på Gustav Vasas tid. Vi kommer inte ha samma kultur nästa år. Tryggheten för mig ligger i den här förändringen. Att vi lever i en värld som faktiskt är ganska häftig. Med liksom en globalisering, med ganska öppna gränser, med snabb teknisk förändring. Det är för mig något oerhört positivt. Och jag tror att liksom just den optimismen kanske också på ett sätt är svensk. Vi har traditionellt tyckt att, så att säga, trygghet i förändring är vårt sätt att lösa saker. Vilka svåra frågor du har. Svensk kultur för mig, ja. Vad ska jag svara på det? Ja, ingen typisk svensk kultur. Det finns olika kulturer, men ingen typisk svensk. Nu när vi har blivit så mångkulturellt så har den svenska kulturen kanske blivit lite skev. Men jag tycker att det är en bra grej. Svensk kultur, det är ju allt som har med bakgrunden och historia att göra egentligen. Det är vår svenska folkmusik och det är vår konst och vår kyrkohistoria till exempel. Det finns ju mycket bra museum och sånt med konstnärer och sånt. Ja, men då tänker jag spontant på midsommarfiranden och sådana typer av arrangemang och event som vi svenskar samlas kring. Det jag tycker om med svensk kultur är att vi är öppna för andra att kunna komma hit och vara de är. De öppna gränserna vi har haft. Midsommarfiranden. Röda hus med vita knutar. Jag ser skärgård och jag ser röda hus med vita knutar, skulle jag vilja säga, med en viftande flaggstång och midsommarafton. Vad har ni som representerar Skansen för syn på svensk kultur? Ja, vi är ju bärare av den svenska kulturarvet och det är oerhört viktigt för oss att bevara det som Arthur Hazelius en gång startade här på Skansen. Och hans idé var just att bevara det svenska vi har och försöka visa upp det. Och även när folk börjar tappa bort vissa delar av sina traditioner så skulle det bevaras någonstans lite mera. Skansen har ju firat midsommar sedan Skansen bildades 1891. När började man använda folkdräkt då, i samband med midsommar? Egentligen folkdräkt var ju en vardagsklädsel och när det var dags för fest så kanske man hade mycket finare förkläde som kanske var helvit eller någonting som gjorde att man kunde ha den just bara för festen. Vad skulle du säga är unikt för det svenska midsommarfirandet? Förmodligen majstången är ju lite speciellt. Vi har ju också våra egna danser kring midsommarstången. Vem skulle inte komma ihåg små grodorna? Det är ju någonting som alla svenskar känner att det är väldigt typiskt svenskt. En gång till, one more time. Finns det ingen risk att denna typ av arrangemang kan uppfattas som exkluderande för andra grupper i samhället? Det tycker jag absolut inte, tvärtom. På Skansen är definitivt alla väldigt välkomna och just vad som gäller traditioner och firanden så ser vi väldigt ofta att människor från andra nationaliteter dras ännu mera hit för att de är ju ännu mer nyfikna på våra traditioner och verkligen njuter av fulla drag och dansar med och försöker äta sill och potatis och verkligen njuter av våra traditioner.
med svenska flaggan på nationaldagen, är väl inte det något konstigt? Det är ju då vi firar nationen Sverige. Det finns ingenting exkluderande i det. Men jag kan säkert tänka mig att det finns människor ute i landet som har tycker att det är svårt när nazister eller rasister under de åren som har gått sedan 90-talet har tagit de här symbolerna och gjort det till sin grej. Det är klart att man kan få tycka att det är, men då skulle jag ju ge mig på att varför sluta spotta på vår svenska flagga basically. Det är det du ska attackera. Inte att vi inte ska kunna hålla vår flagga, då ger du ju dem makten. Vi ber att få önska er en fantastisk nationaldagsfirande. Njut av att vara tillsammans. Njut av den svenska sommaren. Många gånger så vill man se resultat snabbt. Vi lever i ett sådant samhälle idag. Men politik tar tid och förändring tar tid. Och det här kommer inte vara en quick fix. Men vet ni vad? Alla ni som är här idag och som är en del av vårt Sverige. Ni är med och bygger den här framtiden. Tack så mycket för Tensta Gospel Choir. Snart kommer ni få höra Tensta Gospels Joyful Noise. Stick around. För svensk kultur är det nästan en grundförutsättning att vi har varit en stor makt, men har blivit ett ganska litet land, men fortfarande har kvar det här lite stora perspektivet. Som att vi är ett slags moralisk stormakt, kanske man kan säga. Eller vill vara det i världen. Kom till oss och se hur vi gör det, för vi är bäst. Mentaliteten, att vi skulle bli världens modernaste land sådär runt 60-70-tal. Jag tycker personligen att det är ett problem, för det betyder att vi inte vill tänka att det finns en svensk eller nordisk kultur som vi egentligen är helt präglade av. Sverige är ett land som av olika anledningar tappat bort sig själv. Normalt sett så har olika grupperingar, om det är etniska eller nationella eller religiösa, nött sin identitet mot varandra. Det vill säga vi har haft i Europa katoliker mot protestanter, fransmän mot engelsmän, tyskar, öst, väst. Judar har varit en minoritet som hela tiden tvingats vässa på sin identitet därför att man hela tiden blivit utsatt. Sverige har varit förskonad från allting som har ifrågasatt svenskheten. All bildning står på utländsk grund till slut. Blott barbariet var en gång fosterländskt. Ja, det är Tegnér förstås. Han visste ju vad han talade om. I de flesta saker så försöker vi hela tiden hitta en känsla till att skämmas.
Tittar vi på den svenska historien så vill jag gärna framhålla hur dåliga vi har varit. Tittar vi på den svenska kulturen så vill jag gärna också få fram att hur dålig den är och också hur bra det är allt som kommer utifrån. Och det har väl delvis att göra med ett dåligt samvete efter andra världskriget. Vi gick ju inte in i andra världskriget i kampen mot Hitler. Vi valde istället så att säga, att förhandla med dem, handla med dem, tillåta transiteringar, sålde järnmalm. Det finns många goda skäl varför den svenska regeringen agerade på det sättet. Man ville liksom skydda Sverige från att bli invaderad av Tyskland. Och det hade kanske varit ett nationellt självmord att, så att säga, gå till attack. Det var inte så att vi hade någon stor armé, ett försvar eller någonting sånt där. Men det är väldigt svårt att hävda att vi var speciellt stolta över vårt beteende. Frågan dyker helt upp, liksom what did you guys do during the Second World War? Det där har också väldigt djupa rötter historiskt, att hur vi hanterar liksom konflikter till exempel. Där det kan vara väldigt knepigt att komma in om man har en annan tradition och hantera konflikter och diskussioner, och så kommer man in i vår konsensuskultur och ska försöka liksom orientera sig i den. Det vi ofta menar med svensk tolerans, det är bara konflikträdsla. Så att vi har inte haft krig på 200 år, vi klarar inte av andra konflikter, och oftast när vi har haft konflikter så har det varit stormakter omkring oss som försökt oss manövrera oss bort ifrån. Och då har vi kohandlat med dem. Oj, vi har en stormakt här som tänker anfalla oss. Bra, vi låter dem transportera vapen och soldater i vårt territorium så blir vi inte anfallna. Det är en sorts kohandel präglar svensk kultur. Så vi är konflikträdda i Sverige och försöker alltså manövrera oss ut ur konflikter för att slippa ta tur med dem. Och så lägger vi locket på. Framställer oss själva som toleranta efteråt. Och det kommer av en konsensussökande kultur, en nyrik kultur och en kultur som också lever med väldigt mycket myter om sig själv. Och alla myter där du förhärligar dig själv istället för att ta tur med din skit, de är livsfarliga. Sverige är fullt av. När Dag Hammarskjöld tar posten som den andra generalsekreteraren för FN så ser vi då början på en process där Sverige allt mer börjar ta på sig den här speciella rollen som en aktör i det internationella rummet, mänskliga rättigheter. Olof Palme fortsätter det här arbetet med sitt stora engagemang för tredje världen. Så Sverige blir allt mer identifierat just med de här typen av internationella solidaritetsprojekt. Med tiden så blir det här någonting som många svenskar också uppfattar som en väldigt viktig del av vår nationella identitet. Så vi liksom har då plötsligt 2 stycken identiteter. En är kopplat till vårt eget nationella, alltså välfärdsstaten, the Swedish model. Och de i sin tur kopplas lite grann upp till de här idéerna om mänskliga rättigheter. Och då är det så att väldigt länge så uppfattas ju detta inte som ett problem. Men i dagens läge, speciellt de sista åren, så ser vi att det finns ju faktiskt logiska spänningar mellan de här idealen. För välfärdsstaten bygger väldigt mycket på just att det är ett nationellt projekt. Medborgarskapet är just medlemskap i en nationalstat. Det är de som får rösta och det är de som betalar skatten. Mänskliga rättigheter, de bygger på en helt annan logik. Om universella, inneboende rättigheter som alla människor har oavsett var de är födda och var de kommer ifrån. Problemet är bara det att de här typerna av konventioner är frikopplade från budgethänsyn. De kommer liksom inte med några pengar. Nu vädjar till svenska folket om tålamod, om att öppna era hjärtan för att se människor i stark stress med hot mot det egna livet som flyr mot Europa, flyr mot frihet, flyr mot bättre förhållanden.
Mitt Europa bygger inte murar. Vi hjälps åt när nöden är stor. Sveriges mottagning av flyktingar är hela Sveriges ansvar och därför ska också alla kommuner ta emot flyktingar. Ingen ska kunna smita undan. Sverige ska fortsätta ta sitt ansvar i detta. Bästa sättet att hjälpa mina miljöpartistiska kommunalråd är att ändå göra någonting. After declaring that its welfare system was collapsing under the strain of up to 200,000 refugees, Sweden today became the latest European country to impose border controls. The nation has accepted more refugees per capita than any other country on the continent. Jag måste tyvärr ändå säga att Sverige nog har varit naiva. Den största utmaningen framöver i svensk politik handlar om integrationen. Ja, vi står ju inför en unik och mycket akut situation i Sverige, den med integrationsutmaningen. De nyanlända har vi nu en oerhört stor utmaning med, så att vi får fler jobb och klara integrationsutmaningen. Visa den öppenheten. Visa den toleransen när det heter att det blir så många. Det blir så krångligt. Det blir så svårt. Visa toleransen och visa också att ni minns att vi har gjort det förut. När det väl startade då, säg augusti-september 15, så det var en ofantlig belastning på organisationen, på Sverige. Om jag pratar ur ett polisiärt perspektiv så vi blev egentligen helt översköljda av antalet människor som kom till Sverige. Som gick på Öresundsbron, som åkte på alla tågen, som fanns på centralstationen i Malmö precis överallt. Men sakta men säkert skapade vi en organisation som omhändertog uppdraget vi skulle utföra. Kontrollerna sen man förlängde dem förra året är ju förlängda för att egentligen jobba mot terror och för rikets säkerhet. Så egentligen saker som kan strida mot rikets säkerhet som är prioritet 1. Sen uppdagas det andra saker också, såsom olovlig körning eller folk som söker asyl eller liknande. Vårt arbete på polisen är ju främst personer, så det vi kan hitta är oftast personer som är efterlysta eller spärrade i andra länder. Vi jobbar ju mycket med Interpol och SIS som är ett system som Schengen har, just för att kunna identifiera personer och se hur de rör sig in och ut i olika länder. Sen kommer det också dagar då vi hittar vapen eller andra saker som egentligen vi tar eller överlåter till tullen, som vi har ett nära samarbete med. Hur upplever du den allmänna opinionen kring det arbete och det uppdrag ni har här? Väldigt blandat. Jag skulle säga att det är väldigt många som är för gränskontrollen, men också väldigt många som är emot. Men det som jag skulle säga är gemensamt för alla parter, oftast hos gemene man, det är att man inte har så bra koll på vad gränskontrollen egentligen innebär och vad det är, vilka människor som har rätt att vistas i landet och inte, och varför vi egentligen står här dag ut och dag in. Tror jag inte de flesta är medvetna om, utan bildar sig lite en egen bild. Bidrar det här till att upprätthålla Sveriges säkerhet? Gränskontrollen tänker du på? Ja, det skulle jag säga. Det kommer att vara väldigt mycket flyktingströmmar i världen. Det kommer att vara väldigt mycket flyktingströmmar som vill åt det här stället på jordens yta. Sverige anses vara, vilket jag tycker är bra, ett demokratiskt och fint och bra land. Alltså vill människor hit. Om det skulle visa sig att gränskontrollen skulle upphöra eller minska eller förändras så att det skulle bli lättare att komma in i Sverige, då
är jag helt övertygad om att i de nätverk där flyktingar befinner sig så skulle den här informationen komma ut och då skulle det öka antalet migranter, garanterat. I think there is a lot of things that Sweden is doing wrong in terms of immigration policy that it have in current. The situation speaks for itself right now. 2015, nearly every politician was saying that welcome refugees, without even thinking that is Sweden able to take all these refugees in 2015, that all the people that came in. Unfortunately, the situation is in front of our eyes. Sweden was not able to take that. I think the Swedish public is irritated with the way the politicians have responded to the problem. Hur skulle du beskriva de senaste årens debattklimat i Sverige? Ja, fruktansvärt i mångt och mycket skulle jag nog säga. Och det är allt ifrån på politikernivå till liksom folk emellan. Alltså det rådande debattklimatet i Sverige har ju förändrats ganska dramatiskt sista året skulle jag säga. Det är långt ifrån sunt och balanserat. Jag saknar det sakliga samtalet, det intellektuellt hederliga sakliga samtalet. Det översvämmas ju av tyckanden, av åsikter, av känslor framför allt. Och det är inte det vi behöver. Ett sunt debattklimat är ett civiliserat samtal men som tillåter en väldigt rå och radikal ton. Rakt på sak ska gynnas, att linda in budskapet bara farligt. För det skapar ett passiv-aggressivt samhälle och det är destruktivt. Det viktiga är däremot att debattmotståndarna i slutet ärar varandra betyder att yttrandefriheten är för allas bästa. Vi har den här råa debatten, vi låter publiken avgöra som vinnare därför att samhället vinner på det. Ett sunt debattklimat är väl i så fall ett klimat som inte urartar i skällsord, invektiv, pejorativa uttryck och så vidare utan som på något sätt liksom håller sig till vissa spelregler som är anständiga om man kan prata så. Och såklart inom lagens ramar då. Jag upplever att som debattör så var det var värre faktiskt för ett par år sedan. En del av det här åsiktsförtrycket, eller vad man ska kalla det för, har ju släppts när det gäller det stora tabuet att diskutera invandringspolitik. Inte invandrare, utan invandringspolitik och jämställa det med vilket annat politikområde som helst. Min bild, den är att väldigt stora delar av det som kallar sig för invandringskritik handlar om rasism. Det handlar om att man anser att vita människor i grunden är bättre än andra. Och det är en väldigt stark drivkraft. Sen är inte all kritik naturligtvis om någonting på ett visst sätt. Så det går inte att säga att alla som tycker så har de här bevekelsegrunderna. Och tittar vi politiskt, regeringen har ju inte de bevekelsegrunderna när man stänger gränsen. Så man kan ju också driva liksom en politik som jag inte håller med om, som är, så att säga, ändrar förutsättningarna för invandringspolitiken fullständigt, men med helt andra motiv. Det kan vara ekonomiska motiv, eller det kan vara, i det här fallet, att man har tappat kontrollen över liksom en invandring då. Den här polariseringen som framförallt media har varit med och drivit fram, det gör ju att idag är man inte liksom vänsterliberal, är du inte för öppna gränser, liksom att alla ska få uppehållstillstånd, är du inte för den här tredje vågens feminism eller liksom hbtq-frågor rakt av. Om du har någon kritik eller vill diskutera någonting inom det spektrat, så blir du per automatik klassificerad som någon högerextrem. Och det finns ju ett enormt fält däremellan. Och jag tror att väldigt många svenskar ligger just däremellan. Men det är precis som att vi inte har någon röst i debatten. Utan man vill gärna trycka ut någon som liksom avviker lite från det man ofta ser i media. Och då menar jag framförallt public service. Då blir man omedelbart kategoriserad som någon form av högerextrem. Jag är 35 år gammal. Och så, jag minns det faktiskt inte så. När jag fick mitt politiska uppvaknande runt 2025, liksom den perioden. Då har jag för mig, som jag minns det, var det mycket bättre debatter.
Den var framförallt en mer varierad debatt. Och det var en helt annan talartid rent generellt, ska jag säga. Så jag tycker den är fruktansvärd, tråkig och polariserad. Och det kan man ju också anklaga oss, för vi har ju inte varit de som inte har varit med och polarisera den såklart. Men IRM är inte där heller alla gånger för att nyansera saker. Utan vi har ett fokus, men jag tycker liksom politiker har väl ett jävla ansvar i att se till att det blir en rimlig debatt här. Jag ser det stora hotet som att vi har en dubbelpolarisering. Alltså du får en polarisering mellan höger och vänster eller vad de nu ska kallas, va? Som grälar om exempelvis invandringspolitiken och migrationen och så vidare. Och beskyller varandra för allt möjligt. Va? Och väldigt slabbig debattstil på framförallt nätet. Det som är allvarligt med det här, det är ju att de flesta människor vill inte ha med det här att göra. Så de polariserar sig gentemot de polariserade. Och de gör det genom att dra sig bort ifrån det politiska samtalet. De gör det genom att inte tala om vad de tycker. Därför att de riskerar att dras in i det här käbblet. Va? Ondskefulla käbblet. Och på så sätt så får vi ju att de goda människorna, de retirerar ifrån det politiska samtalet. Alltså i en förening där det är en massa knasbollar som dyker upp, så är det inte så att de traditionella medlemmarna går dit för att få ut knasbollarna, utan de byter förening eller man byter sällskap. Va? Man drar sig ur. Och det tror jag är det som oroar mig mest. Nej, jag ser ju åsiktskorridoren eller politiskt korrekt eller kulturmarxism eller vad man nu döper det till som en politisk kampanj för att främja någon slags högerpopulistisk åsikt. Man har alltid sagt det här får man inte säga och sen har man sagt det. Och det, är liksom, det ingår på något sätt i högerpopulismens retoriska verktygslåda att hela tiden hävda att man är ett offer för någonting. I själva verket så är man ju inte ett offer. Det finns ingen åsiktskorridor. Det är fullkomligt strunt att påstå att folk inte här i Almedalen säger vad de vill, för det gör alla. Och just de här människorna som hävdar att det finns en åsiktskorridor, det är ofta ledande opinionsbildare med jättestora plattformar och jättestort egen möjlighet att prata. Men det är inte det åsiktskorridoren handlar om. Utan det handlar om en stämning kring ett ämne som gör att människor är rädda för att uttrycka viss typ av åsikt inom visst ämne. Och kostnaderna är till exempel försörjning. Att man vänder sig till uppdragsgivare, till arbetsgivare för att få människor som har fel åsikt att straffas ut. Och därigenom så skapar man ju då naturligtvis en självcensur som bildar den här åsiktskorridoren. Sen upplever jag att det är väldigt, eftersom jag står till höger, så just att karaktärsmörda folk, det är en vänsterstrategi gentemot borgerligheten. Det var ett typexempel på en idiotisk åsiktskorridor i Sverige. Ett tag så fick man inte ens tala om att det skulle vara den som sa någonting om att volymer av invandring spelade roll ansågs vara rasist. Och det var ju naturligtvis idiotiskt. För det här är en viktig skillnad som ställer till stora problem idag som vi inte hade till exempel på 60-talet. Att det är så många människor i förhållande till tidigare. Men nu är grupperna mycket större. Och de gör anspråk av naturliga skäl. Och man vill ha saker. Men Sverige är inte definierat. Plötsligt blir det jätteintressant att diskutera svenska värderingar, vad det nu betyder. Plötsligt blir det jätteintressant att diskutera svensk kultur. Och så blir det en förvirring. Och så blir det en polarisering där den som ändå tycker att det finns en svensk kultur eller den som tycker att det finns värderingar som är normerande i Sverige och så vidare ganska snabbt får en fasciststämpel. Och en helt annan kategori människor som tycker att men Sverige är ingenting och vi har ingenting, men däremot har alla andra jättemycket som är jättespännande och jätteexotiskt. Och det är den här ganska labila, osäkra och svåra miljön som de här frågorna du tar upp blir ett problem. Och har du då en situation där du har väldigt många flyktingar som kommit till Sverige hösten 2015, så blir det väldigt snabbt väldigt oklart. Va? Vad har vi för ansvar? Vem betalar för detta? Uppstår det konflikter mellan våra förpliktelser, låt säga, gentemot våra fattigpensionärer å ena sidan eller en flykting från Syrien? Va? På någon nivå vill vi säga att vi vill göra allt. Va? Men någonstans inser man då efter ett tag detta är inte praktiskt möjligt. Va?
Då uppstår då den här liksom problemet att man ser, oj, det är en spänning mellan de här logikerna. Hur hanterar vi detta? Och det är där vi är idag. Va? Och jag för min del menar på att vi måste så att säga ta ett steg tillbaka, lugna ner oss och inte ha så högt tonläge och så hög svansföring i debatten. Va? Utan förstå, här finns det en spänningsrelation. Den måste vi troligtvis hantera pragmatiskt. Va? Jag skulle vilja säga att debattklimatet i Sverige är fullständigt vrickat. Det är väl det snällaste jag kan säga. Fullständigt vrickat. Och det är vrickat på grund av att allting sker i förhållande till SD. Är man beredd, Sverigevänner, Almedalsbesökare, är man beredd att acceptera detta? Är man beredd att anpassa sig? Då är man välkommen att bli en del av vårt moderna folkhem. Men är man inte beredd att acceptera de krav som vi ställer, är man inte beredd att anpassa sig, då får man faktiskt flytta någon annanstans. Det misstag som de vanliga partierna har gjort har varit att det har funnits problem kopplade till integration. Man har ignorerat dem. Man har inte velat ta tag i dem. Man har ibland förnekat dem, som i hedersfrågan. Av rädsla för att göda rasism, för att SD ska få vatten på sin kvarn. Och då blir det så att de här problemen blir infekterade, växer, blir värre. Det är liksom en ond cirkel som måste brytas. Under de senaste åren så har det varit jättemycket fokus på vad ska vi rapportera om i nyheterna eller inte, så att det inte hjälper SD. Man har hela tiden haft SD som någon form av ledstjärna. Skit i SD, ta tag i de problemen som finns, gör det ärligt, gör det rakt och var modig. Och det här med SD eller främlingsfientlighet eller vad det nu är, det sköter sig självt. Vi menar på att de kommer ur nazismen och vitmaktrörelsen. I deras samtid, alltså Sverigedemokraternas samtid, så ser vi gång på gång rasistiska uttalanden från deras företrädare. Och här, kollar man på Sverigedemokraternas principprogram så hittar man saker om nedärvd essens, hur man ska dela upp svenskar i 3 olika former. De som är liksom helt svenska, de som är assimilerade svenskar och de som kan till och med sluta vara svenska för att de har begått någonting fel då enligt Sverigedemokraterna. De har ju några kriterier för det här. Och de 3 sakerna lutar vi på när vi säger att de är ett rasistiskt parti. Alltså om man vill vara lite elak skulle man kunna säga att det pågår ett inbördeskrig bland majoritetssvenskar kring vilken svenskhet vi ska ha. Vilken svenskhet som ska gälla i framtiden framförallt. För det är en kamp om framtiden det här handlar om. Och om man nu ska liksom identifiera kombatanterna så finns det ju liksom 2 extrema läger. Och det är SD-lägret. Och SD-lägret är mycket större än bara SD som parti. För mig i alla fall. Om man ska konkretisera vad de säger. Vi vill tillbaka till 1900-talet. Och sen har vi då ett annat läger som består av de rödgröna partierna. Men det är för enkelt att säga det. För att det gäller verkligen inte alla som röstar på Socialdemokraterna. Utan många är värderingsmässigt snarare kanske åt SD-lägret. Men oavsett vilket, låt säga MP, FI, V och vänsterfalangen inom Socialdemokraterna. Där, om man ska sammanfatta vad de säger så säger de väl i stort sett att vad vi måste göra det är att skapa en ny svenskhet så att alla de här människorna kan ingå i det. Och det är bara att anpassa sig till det. Då kan det betyda att vi måste offra en del av vissa aspekter av den svenskhet som har gällt för oss som tillhör majoritetsbefolkningen. Jag är helt fascinerad över det här faktumet att de etablerade partierna under många års tid nu då har sagt sig vara emot allting som SD står för. Och så går det några månader och så flyttar de liksom tillbaka eller flyttar fram sina positioner så att de hamnar närmare SD hela tiden. Och det kan man förstå därför att politiker funkar så. Men det jag inte förstår, det jag tycker är så bedrövligt är att journalister då inte säger till dem. Men vänta nu gör ni precis det ni sa för 3 månader sedan ni inte skulle göra. Det är ett sånt underbetyg till svensk journalistik just nu. Mer till journalisterna än till politikerna faktiskt. För att politiker kan man inte förvänta sig så mycket mer av. De vill ha makt och att de triangulerar sig i förhållande till nya omständigheter. Inget konstigt med det. Men att journalister låter dem komma undan med det är för jävligt. Och det är ett sånt brutalt underbetyg till den svenska journalistkåren som aldrig har varit så dålig som nu. Media bedriver ju en väldigt destruktiv roll i den här invandringsdebatten. Det är i hög grad de som bestämmer vad som får sägas och inte får sägas. Och alltså, sanningssökandet är ju
väldigt lågt prioriterat. Och sen så går man istället in i en propagandagrej. Att allting är frågan, gynnar det SD eller gynnar det inte SD? Det är ju ingen sanningsfråga, utan det är ju liksom ett ren agendajournalistik då. Det blev ju omtalat det här klippet på många olika kanaler. Inte bara i Sverige utan i hela Skandinavien och i USA och helt andra delar av världen också. Jag som filmare omnämndes ju i artiklarna som skrevs om det och jag blev kallad för massa konstiga saker. Allt ifrån rasist till PK-idiot eller något i den stilen. När jag försökte förklara handlingen efteråt. För jag gick ut och skrev en insändare som publicerades här och där. Som en förklaring på. Och jag var även med i vissa inslag på TV4 och SVT där de ville veta vad jag såg och så vidare. Men vad var dina intentioner med att filma och lägga ut det på YouTube? Jag satt hemma och ville göra någonting vettigt liksom. Så visste jag att det skulle bli kaos och jag tog min kamera och stack ut och filmade det. Det var 100% en rolig grej som skulle göras. Så det fanns ingen medborgarjournalistisk tanke så att säga bakom då. Så det var kaotiskt men ändå festligt. Folk ville ju ha kaos kändes det som. Vad ligger nöjet i det här? Att skjuta raketer liksom horisontellt istället för upp i luften och skjuta mot bilar och sådär? Det är en bra fråga. Man får ju respektera faktum att det är en offentlig miljö och att alla inte är med på det. Det som jag har dokumenterat också så var det ju någon kvinna som blev träffad som absolut inte ville bli träffad och folk hade ju ändå med sina barn dit. Så alla var ju inte där för kaosets skull. Hur ledde det här sen då fram till det du startade igång, ditt projekt med neutral media? Det känns som att det var också någon form av protestaktion mot det du råkade ut för. Jag blev ju irriterad på att se hur alla möjliga kanaler framställde det. Sydsvenskan, Malmös lokaltidning, då, de visade ju bilder från nyårsfirandet som var väldigt fina. Och, de hade ju ställt sin kameraman långt borta på ett helt annat ställe som filmade det på ett avstånd. Jag filmade istället inifrån där det skedde och det är en helt annan bild som visas. Men de kunde liksom inte ignorera det efter jag släppte filmen så då var de tvungna att börja anpassa sig efter att nu har ju faktiskt verkligheten kommit ut. Men också hur både höger- och vänsterjournalister använde mitt klipp för att trycka på sin propaganda. Liksom. Så därför kom jag på att jag måste fortsätta i det här spåret. Någon säger så här, titta där borta brinner det, massa bilar till exempel. Jaha, oj, då måste vi åka ut och ta bilder på att det är bilar som inte brinner. Eller titta här, där är det väldigt fint där borta. Den där relativiseringssjukan hos journalister, den är så oroväckande och den är så intressant också ur ett psykologiskt perspektiv. Men den är framförallt oroväckande för att den leder till en helt knasig, fördummad debatt som är den som kan sin historia om hur det funkade i öststaterna och hur det funkar i andra såna här kommunistländer. Man känner igen det där rakt av. Journalister och fotografer som är värda sitt salt, de letar ju hela tiden upp det som inte fungerar i samhället. Det är kanske inte så kul och det kan uppfattas som cyniskt, men det är liksom uppgiften. Inte att etablera någon slags
fantasibild. För jag tycker inte man kan döma ut alternativa medier. Jag tycker det är bra att vi inte kan sitta på höga hästar. Vi tror att vi kan göra det och bara peka finger på dem och prata skit om alternativa medier. Den etablerade media är så jävla bra. Men det köper inte folk, utan förtroendet för oss har dalat och dalar. Och jag har förståelse för det till viss del. Men jag tror att alternativ media har varit en väldigt viktig murbräcka. Att faktiskt komma igenom den här åsiktskorridoren, att försöka få igång en debatt. Och debatten har varit kvävd i väldigt många år nu. Och det blir ju till slut som en tryckkokare. Och det är ju ingen slump att alternativ media är så stort just i Sverige. För att det finns ett väldigt stort behov av att prata om de här viktiga frågorna. Det är otroligt viktiga frågor för vår samtid. Alltså, alternativa medier, det är klart att de undergräver etablerade medier. Men det finns ju ingen som undergräver etablerade medier så mycket som de själva. Men gör man ett gott jobb, är man öppen för att se de problem som faktiskt finns, är man öppen för att föra en rejäl och ordentlig debatt, då lämnar man ganska lite utrymme för alternativa medier. Eftersom det pågår så mycket påstående i alternativa media så ska det väl vara vår uppgift att ta reda på hur det är, oavsett vad vi kommer fram till. Vi kan ju inte tassa, vi kan ju inte vara med i någon slags kampanj för det ena eller andra. Då har vi gett upp journalistiken, och det ser jag exempel på. Och det är ju den rädslan, den fegheten inom journalistkåren som är förfärlig och som bäddar just för ett förakt till slut för den etablerade medien. Du uttrycker ofta starkt förakt mot public service. Vad bottnar detta förakt i? Erfarenhet. Personlig sådan. Ja, personlig erfarenhet. Men berätta lite grann om dina personliga erfarenheter då, sen du började där. Nej, men för det första så är det ju även privat i Sverige, oavsett om man jobbar med media eller inte, så är det ju väldigt lätt att märka att i vissa sociala sammanhang så existerar en väldigt stark självcensur och rädsla för vad man säger och hur man uppför sig. Och så är det ju gånger 1000 inne på public service, givetvis. Alltså du kan känna en nästan panisk men väldigt lugn skräck i korridorerna. Och sen märker du ju väldigt fort på redaktionsmöten att det är ju inte högt i tak i vad man får säga eller vilka vinklar man får ta fram. Utan först så reagerar ju folk av sig själva på grund av sin självcensur. Utan att tänka efter så säger de emot dig. Och även om du skulle framhärda så kommer ju till slut någon i en beslutsfattande position säga ifrån. Och om de inte klarar av att göra det ansikte mot ansikte så kommer de att skicka ditt manus till någon sorts etisk kommitté som du aldrig får träffa. Och sen så kommer det tillbaka och är det sönderklippt. Eller så skiter du och skickar det dit och så spelar du in det och så skickar du in materialet till dem för att sändas och så klipps det bort därifrån. Och det här är dina personliga erfarenheter. Man skulle kunna bli konspiratorisk och paranoid för mindre, om jag säger så. Here in Sweden, everything is considered racist. Nationalism is only ugly when Swedes express it. When immigrants express a desire, a will to preserve their identity and their culture, then it's charming. Because remember, they are the ones with the culture, not the Swedes. Vad fick du att våga träda fram så här och med ansikte och allt? Ja, jag sa ju sanningen innan journalisterna vågade göra det, så att säga. Och jag kan prata om det här för att jag borde ha tolkningsföreträde, så att säga. Och jag tror det behövs någon från invandrarsidan, så att säga, som kan väcka de här frågorna, eftersom just svenskar inte vågar göra det av någon anledning, tyvärr. Du menar nu att du sa sanningen för journalisten. Vad är din definition av sanningen i det här fallet? Alltså det finns ju objektiva måttstockar för saker och ting. Man kan se ifall något kostar, man kan se hur resurser används. Och det har alltid varit så att massinvandring står i konflikt med välfärdsstaten. Och jag gillar välfärdsstaten, den har gynnat mig personligen väldigt mycket, så jag vill bevara välfärdsstaten. Det gör man inte genom att ha i princip öppna gränser. Så det är ju sant. Alla seriösa ekonomer är ju överens om att stor invandring står i konflikt med välfärdsstaten. Så det är inget subjektivt med det. Det är ett objektivt faktum.
Alltså skulle vi ha fri invandring, inte några gränser, och den här fria invandringen leder till att vi får stora grupper som inte kommer in på arbetsmarknaden, så blir det en belastning på välfärdssystemet. Vi måste sätta någon gräns någonstans. Därför att vi kan liksom inte ha någon fri invandring och sedan hoppas att även om de då inte kommer in på arbetsmarknaden med lågutbildade, så får välfärdssystemet klara det. Eller det är inte säkert att välfärdssystemet gör det. Eller i varje fall det kan bli väldigt stora spänningar mellan infödd befolkningen och de här lågutbildade. Det är en konstig idé att jag som invandrare måste stå för öppna gränser. Jag har inget emot en ansvarig invandringspolitik. Jag är inte emot konceptet med att ta emot flyktingar. Men det borde inte göras på det sättet som Sverige har gjort det. Det vill säga att man inte vågar utvisa importerade våldtäktsmän. Man inte vågar utvisa kriminella. Jag är för mig mer än hälften av de som är långtidsdömda i svenska fängelser har utländsk bakgrund. Och det är ju kriminalitet som helt enkelt inte behöver finnas i Sverige. The reason I make videos about my country is to improve my country, because unless we highlight the negatives, we can't change the negatives. Nothing is gonna get better if we just ignore problems and act like everything is fine. That's a recipe for disaster. Jag tycker att alla människor har något vettigt att säga. Dåliga människor kan göra bra saker, bra människor kan göra dåliga saker, dumma människor kan ha smarta saker att säga och smarta människor kan ha dumma saker att säga. Alla har en poäng någonstans. Även rasister kan ha bra poänger. Och ifall man tar ifrån dem deras bra poänger så har de bara dåliga poänger kvar. Det är så man trycker ner på polarisering och spänningar i samhället. Genom att erkänna verkligheten helt enkelt. Och ta ifrån dem det här tolkningsföreträdet. SD har kunnat växa enbart för att övriga partier inte har vågat se sanningen kring migrationsfrågan. Så det är ett prima exempel på hur det går när man undviker verkligheten. Hi everyone, I'm a Swedish citizen. I live in Sweden. I'm originally from Bosnia, but I came here as a refugee when I was a child. So I can speak Swedish and I can read the news and I can read statistics and research and articles and I can keep updated on what happens in Sweden. Du är ju själv flykting. Du kom ju hit som 5-åring och flydde kriget i Bosnien, enligt vad du har berättat. Anser du då att det är mer legitimt för dig att kritisera svensk invandringspolitik eftersom du själv är flykting? Nej, det gör jag inte. Jag tycker att det handlar om siffror, det handlar om fakta, det handlar om att inse att resurser är begränsade. Min kusins familj fick inte uppehållstillstånd i Sverige och jag har aldrig hatat Sverige för det. Jag har fattat sedan jag var liten att Sverige kan inte ta emot alla och det borde svenskar också förstå. Men jag förstår ju att Sverige har en slags vänsterhegemoni och identitetspolitiken är väldigt stark i Sverige, speciellt i den allmänna debatten. Många vänstermänniskor vägrar tro på att jag är invandrare. Jag har till och med sett dem konspirera om att men han är svensk, han bara säger att han är invandrare. Jag trodde i början att jag skulle komma undan lite, liksom få lite bättre behandling för att jag är invandrare. Men det enda som hände är att jag blev kallad rasist och husplatte. Så till skillnad från svenskar så får jag 2 fula stämplar, inte bara en. Så nej, jag är för vit för att ha några fördelar helt enkelt. Men jag har också sett att icke-vita invandrare som har liknande åsikter som jag får samma behandling. Så det spelar ingen roll hur svart du är, för vänstern i grunden är rasistisk idag. Sweden is what happens when white guilt prevails over logic. Sweden is what happens when you make political correctness the state religion. För Finland var det ju en ganska ny situation när vi fick drygt 30 000 asylsökande. Med det som hände 2015 så var det ändå väldigt mycket för Finland. Och det skapar ju en debatt och vi har ju sådana här främlingsfientliga eller rent rasistiska krafter, politiska krafter också i Finland, och det gav förstås dem vatten på deras kvarn. Så visst har det varit väldigt polariserat här också. Till exempel vi som tidning har står för en liberal och tolerant linje och vi tycker att det är bra med mångkulturalism till exempel. Och vår policy när det gäller kolumnisterna är att de ska
tillsammans representerar ett ganska brett spektrum. Just av den anledningen att vi tycker att det är viktigt att konfrontera våra läsare med olika slags åsikter. Också sådana åsikter som vi inte själva håller med om. Till exempel Paul Lillrangs kolumner har väckt väldigt mycket reaktioner för att han skriver väldigt provokativt, han skriver väldigt svartvitt. Vi har hittills hållit kvar honom just därför att vi tycker att det är viktigt att också den opinion som han företräder på ett ganska provokativt sätt också når våra läsare. Ja, det är ju många i Finland som följer utvecklingen i Sverige med stort bekymmer. Det är ju särskilt just den här kriminaliteten som har ökat som bekymrar och sen de här så kallade no-go zones. Och sen har det varit en del liksom flyktingströmmar mellan Finland och Sverige som har väckt uppmärksamhet i medierna. Sverige har ju alltid uppfattats i Finland som storebror, alltså att moderlandet som representerar liksom den nordiska kulturen och Finland hänger efter. Och då uppstår det ju en rädsla att om utvecklingen i Finland följer samma mönster i Sverige så då har vi stora problem i samhället. Och det här är ju orsaken varför liksom Sverige är på väg att bli en säkerhetsrisk för Finland som vi kan jämföra sen med säkerhetsrisken från Ryssland. Ett worst case scenario är ju det att det uppstår liksom latinamerikansk situation och så blir det sån liksom lågintensivt krig. Alltså segregeringen fortsätter, så har man den no-go zonesen som blir allt större och sen som en reaktion så kommer förstås de andra områdena att på något sätt liksom markera sina gränser. Så att Danderyds kommun drar taggtråd runt gränsen och liksom har kontroller och så. Alltså det här har ju hänt i USA på vissa områden, det här gated communities som man talar om, och mycket liksom Brasilien och Latinamerika liksom fungerar just på det här, och Indien också. Att det där, på det sättet är det ju inget nytt här i världen, men det ändå liksom bryter mot den nordiska modellen. Sverige slutar att vara unik i världen som ett liksom jämlikt, demokratiskt, balanserat, fridfullt samhälle och blir som all the rest.
Hur ser ni på mångkulturell politik här i Danmark? Vad har ni för syn generellt på mångkulturalism? Den debat tror jeg, vi har overstået. For alle kan jo se, at der er fremmede kulturer i Danmark. Og vi har jo brug for udenlandsk arbejdskraft. Og vi er grundlæggende et meget tolerant folk. Men der, hvor for eksempel en religion bliver politisk eller bliver tyrannisk over for menneskers ret til selv at vælge, over for piger og kvinder, over for den danske samfundsmodel, som jo er, at alle arbejder, hvis de kan, så er det, at vi er nødt til at gå op imod det. Altså, det er det, vi ikke ønsker. Men vi har jo ikke noget imod fremmede religioner. Vi har ikke noget imod andre værdier. Hur ser ni då på att Sverige faktiskt gjort en stor humanitär insats under flyktingkrisen och tagit ett stort ansvar? Tycker ni inte att det är värt att respektera och att framhålla som ett gott exempel ute i Europa? Jeg respekterede, at Sverige gjorde sådan, og at Tyskland gjorde sådan. Men jeg er glad for, at Danmark ikke gjorde sådan. I Danmark har vi hele tiden lagt vægt på, at antallet af udlændinge, der kommer, må ikke være for stort. Udlændinge fra ikke-vestlige lande. Og det er jo helt tydeligt, at i Sverige har man langt flere udlændinge fra ikke-vestlige lande. Og det giver problemer. Så vi ser os i Danmark bekræftet i den opfattelse, at antallet betyder noget. Vad tycker ni mer att Sverige gör för fel när det gäller invandringspolitik? Det med, at man ikke taler om problemerne på samme måde, som man gør i Danmark. Sverige er jo allerede som en hittel, der koger, og der er låg på. Man skal passe på, at den ikke koger endnu mere, så låget pludselig sprøjter op. Jeg tror ikke, der er brug for mindre debat i Sverige. Jeg tror, der er brug for mere debat i Sverige. Især om det, vi sidder og taler om her. Fordi svenskerne mener noget helt andet, end det, man kan læse i aviserne, og det, man kan se på SVT. Hvad tror du, det beror på? Det kommer jo af noget positivt. Det kommer jo af den svenske selvforståelse, som jo er, at man er international, og man vil gerne være åbne. Og i 200 år, der har der ikke været krig. Der er ikke noget, der er farligt. Vi skal bare være mennesker. Og så er det, at denne selvforståelse støder ind i det moderne samfunds kulturblanding og fremmede kulturer, som har helt andre værdier. Og som man tror, man kan leve sammen med ved bare at være åbne. Men det kan man ikke. Og det vil svenskerne have opdaget om 15 år. Det tror jeg. Og også mange danskere. I moved to Stockholm last year in 2016, and after I found a job in this company called Dynamo. And when I applied for extension, after about 7 months of waiting time, Migration then contacted me back and they told me that I am missing one insurance from my previous company, which was HL Design. Migration actually refused my visa because the insurance was missing from my previous employer, by saying that your employer now has fixed the insurance, we can see now, but we do not accept it now. It should have been from the very beginning. And I have talked to some of my Swedish friends and they tell me that they even don't know what insurances do they have or what are the requirements or anything. So normally people don't care about it. But since I was an immigrant and only I had to face this problem.
this is manslaughter. So it's even lower there. 58% gets deported. So yeah, it makes me actually feel very angry because when people like these or who have committed like really serious crimes, they don't have to pay anything, or they have to live here, or they won't be deported. And then on the other hand, in my case, when I am paying taxes to the government, I haven't been doing anything wrong. It was my previous company who did the mistake, and they gets to deport me. That's really, really strange and totally unbelievable for me. So what has happened since the last time we saw you? Well, I actually decided to move away from Sweden. I have found a job in Berlin, and I will be moving there in the end of this month. Was it a tough decision to make? Yeah, it was a very tough decision for me because I have been living in Sweden for about 4 years now, and I have made a life here. I have all my friends here, and I have spent a really good time here. And I actually didn't want it to move because I have a good job here, but unfortunately I had to make this decision under the current circumstances, and it wasn't easy at all. Are you disappointed in Sweden? Yeah, I am actually disappointed with the immigration system here. It's not good at all. The rules here, I think they need to be fixed and changed. And overall, when I see that Sweden has a really good image all over the world about everything, but some of the rules specifically regarding the immigration, they're not that good at all. I have lived here, and it wasn't that easy for me, and it's not good here. Vi ska prata om vad betyder röda tråden. Röda tråden är en symbol för ensamkommande barn och ungdomars rätt till ett liv. Alla ska kunna känna sig trygga och känna att de har ett eget värde. En röd tråd kan vara som en kedja som binder samman alla människor. Vår strejk är historisk och vi kommer aldrig ge upp innan utvisningarna stoppas. Varför är ni här och stödjer demonstrationen? Jag är här därför att jag anser att det finns konventioner som säger att mänskliga rättigheter gäller varje människa, och de har vi inte förhandlat bort. Och detta är också människor. Och jag har tur därför att jag är född till ett permanent uppehållstillstånd. Jag har aldrig gjort någonting för det. Jag har jobbat med flyktingar sedan 80-talet, förskola, skola. Och jag anser att Sverige har blivit mycket värre. Det är politiskt korrekt att säga vad som helst om just hazarerna är de som jagas mest i Sverige just nu av människor som flyr. Vad säger Bitte? Jag har engagerat mig just för de här. Det här är barn och ungdomar. Sverige kan inte skicka tillbaka barn och ungdomar till ett land. Många av dem är ju flyktingar ifrån Afghanistan, har inga kontakter där. Jag har skrivit till regeringen, jag skrev redan i juni, jag har skickat om det, att man måste tänka, är det här mina barn, mina barnbarn, mina barnbarnsbarn som vi skulle tänka oss att skicka tillbaka till ett land som är så osäkert, som är så farligt som Afghanistan. De andra som ni har kommit för strejka, så gärna komma in på ringen. Vi kommer att strejkas fram till vi får något svar från Migrationsverket. Vi vill inte något dåligt, vi vill inga pengar och mat. Vi vill bara att de ändrar sitt. Vi kräver lagändring. Ja.
Till exempel jag själv, jag är pluggat här. Jag studerar svenska. Jag fick alla betyg och jag fick plats på gymnasiet. Men jag fick ingen uppehållstillstånd. Jag fick ingen besked från Migrationsverket. Nu är 2,5 år som jag väntar. Vad tycker du att Sverige förlorar på att utvisa alla som är här? De förlorar pengar. Ja, pengar och Socialdemokraterna förlorar makten. Du pratar om Socialdemokraterna, att de skulle förlora makten på att utvisa er. Hur tänker du då? För att om man utvisas jättemycket. Är alla här som sitter här socialdemokrater? Ja, typ de alla är socialdemokrater. Om de utvisas alla, de förlorar makten. Då kommer inte... Men de som inte är 18 får inte ens rösta? Nej. De som är 18, de som är mer 18, de som är hemma. Och man måste ha svensk medborgarskap också? Ja. De svenskar som är stolta över oss, och de kommer inte att rösta på Socialdemokraterna som jag tror det. Vad tycker du om att Sverige nu har infört åldersbedömningar? Det är lite misstänkt mellan alla. Typ, vi vet att det är många som kommit och de sagt under 18 när de har kommit dit. Hade något problem att de ljugat sitt ålders eller någon som visade och har sagt till dem att säga åldersen, det är liksom under 18 eller över 18. De vill ha bara ett chans att överleva och skaffa något jobb. Om man vill stanna i Sverige, om man vill ha uppehållstillstånd och överleva här i Sverige, man måste säga rätt, man måste inte ljuga, man måste visa respekt till alla människor. Typ, om man ljuger då är det helt respektlöst för alla människor. Men menar du att det var folk när ni flydde som sa att om ni säger att ni är under 18 så blir ni mer välkomna? Var det folk som sa det? Det finns jättemycket smugglare som man beskriver, som man säger till ungdomarna och folken som man går till Sverige eller de andra länder. De försöker att säga att när ni är framme i Sverige eller de andra länder, typ Tyskland eller Österrike, ni säger under 18 för att ni får bättre chans att stanna där. Och ni får uppehållstillstånd direkt. Men det var inte deras fel. Det var inte människors fel. Det är bara smugglare som bara försöker att säga till dem. Det var allt. Alltså, alla som har haft någon slags seriös agenda att till exempel prata om det här med huruvida folk har den ålder de har eller såna här saker, då har man ju blivit totalt mörkbrun. Vilket ju å andra sidan är ju jättekonstigt, eftersom det är klart att om jag hade flytt någonstans och visste att ingen kollade hur gammal jag var, så skulle jag ju säga att jag var, och jag kom in i landet om jag var yngre än vad jag sa jag var, då skulle jag göra det. Så det handlar ju inte om någon rasism eller någonting, det handlar ju bara om total naivitet att inte kolla sådana här saker. Men det har man inte ens kunnat föra upp för diskussion. Det är en tydlig tendens att man i vissa sammanhang vill pressa en offerroll på vissa människor. Jörgen Wittfeldt som ett tag sedan uttryckte att man låter till exempel ensamkommande flyktingbarn, som vi då talar om, vara statister i vår berättelse om oss själva. De är egentligen oviktiga. Det intressanta är Sverigebilden här. Och vi vill framstå som förbarmande och som goda och allt detta. Och det är därför som det makabra då uppstår, att människor som uppenbart ljuger blir premierade för det, medan människor som talar sanning blir straffade för det. För vi är inte intresserade av de här människornas rättigheter eller framtidsplan. Vi är intresserade av dem som offer för att detta är en del i vårt projekt om oss själva. I think the best way looking toward the immigrant for the society is not to feel sorry for him. Yes, he or she has been through a lot. I've been through a lot. But right now I'm in this country. This country comes first for me. I have to work, pay taxes, and do something for this country and be patriotic about it. Not feel sorry for who I am, and not others feel sorry for who I am as an immigrant.
När vi gjorde de här afghanutvisningarna, vi visste ju att det här var ett skitkänsligt ämne. Men väldigt många tyckte att det var ett otroligt balanserat reportage. När man går in i ett sånt här reportage så tänker man ju inte att nu ska vi tillfredsställa alla grupper, utan man försöker vara så pass sanningsenlig som det går. Och man gör ju intervjuer med de här unga afghanska killarna och man ser ju hur mycket de lider liksom. Och det måste ju vi berätta om, man måste kunna se det. Och därför där finns det ju liksom någon sorts empatiskt öga när man ser det där. Och sen å andra sidan måste man ta fram ganska kalla, hårda fakta. De hade då strejkat i Stockholm under ledning av Fateme. Och då har de en av huvudparollerna är det att de sänds till döden. Och då frågar jag, sänds de till döden? Ja, helt säkert, svarar hon då. Och så frågar man, kan du förklara, vad har du för belägg för det? Och då retirerar hon direkt och säger att det är psykisk död. Men varför hade ingen ställt den frågan tidigare? Hon har blivit intervjuad av hur många journalister som helst. Och jag får ju också kritik för att den frågan ställs. Varför ska jag inte kunna ställa den frågan? Det är för mig obegripligt. Jag åker ju faktiskt till Kabul och intervjuar folk och jag spräcker väl någon typ av myt där eller någonting, för de säger att de kommer skickas i döden och vi hittar ju liksom inga tecken på att det är så att de skickas i döden. Men sen samtidigt så har ju jag naturligtvis läst en massa statistik om hur många människor som dör i Kabul. Och det kanske är provocerande att säga det här, men det mördas fler människor per capita i Detroit än som dör av terrordåd i Kabul. Men det är frekvent förekommande? Absolut, absolut. Jag räknar ut någonstans att det kanske dör 700-800 personer om året i Kabul. Men det bor 7 miljoner människor i Kabul. Det är en stor stad liksom. I reportaget om de amerikanska utvisningarna så var det väldigt mycket i media om ett fall där jag kan se de kan inte ha läst var utredningen om det här fallet, varför han utvisades. Vi tog reda på det och den personen hade utgett sig för olika identiteter och bedöms med en helt annan ålder i flera olika länder i Europa. Och då finns det bara ett svar. Antingen har de läst handlingarna och döljer det för läsarna eller tittarna, eller så har de inte ens tittat på handlingarna. Det är ju inte journalister. Journalister för mig måste ju ta reda på hur det verkligen är och så fall ställa en kritisk fråga till den här killen då. Men man gör inte det. Och det är sånt reagerar jag på. Jag säger inte att han har ljugit om sin ålder i reportaget, men han har gjort ålderstester redan 2009 i Österrike och så sen 2011 i Belgien. Och man förstår ju det av det sammanhanget att han kan ju inte vara 17 år, eller hur? Och den bilden är också jätteviktig att visa, för att jag tror att det där är en berättelse som den finns överallt. Men man gör ju sitt bästa för att ta sig in, och behöver man ljuga, då gör man det. Man gör ju naturligtvis de här unga afghanerna en otjänst genom att plötsligt införa ålderstester. De skulle ju egentligen ha ålderstestat precis från början, där det har varit klart och tydligt, så man har gett dubbla budskap. Politikerna har gett dubbla budskap till de ensamkommande, absolut. Och det skapar ju en massa problem. These unaccompanied minors came in 2015, a large number of them. They have been here for 2 years. They have been a part of a Swedish society. They have been here in the schools. I, as a teacher, teach them. Many of them can speak Swedish. Many of them can be already integrated in the best level. They have stayed here for almost 2.5 or 2 years. To receive a negative decision after 2 years that you are being there, that is unfair. Look what we have created. There is protest, there is unrest, there is many people not happy about it. If you want to give a negative decision to someone, you have to give them in a fast track. Not make him wait 2.5 years when he rooted himself in a society. If they are being found out that they are our age, then immigration can give them a negative decision. But that could have been avoided, and they could have given them the decision ahead of time. After 2 years, it's brutal.
طبعا قبل سنتين صار دخول كبير للمهاجرين من العراق ومن سوريا أكثر شيء. وصلوا كل أوروبا ومن ضمن أوروبا فنلندا وصلوا لها. بعضهم تفاجأ أنه كان يتصور أنه يحصل على إقامة خلال شهر ويحصل على بيت خلال شهر ويحصل على راتب. تفاجأ بالموضوع أنه الحياة هنا صعبة والإقامة مو بسهولة وبس للمستحق ممكن يأخذها. فقرر أن يعود يعني يرجع للبلده واضطر أن يحجز على حسابه الشخصي. يعني بعضهم اللي عنده إمكانية مادية يحجز على حسابه الشخصي وإحنا كنا نسهل هذا الموضوع نحجز له ويسافر مباشرة في نفس اليوم. وأكثر اللي رجعوا اللي بسرعة رجعوا هم كانوا يعني ما محتاجين أنه يبقون في أوروبا أو في فنلندا تحديدا، ما محتاجين هذا اللجوء وكانت أمورهم طبيعية في العراق ولذلك رجعوا. أغلبهم موظفين في دوائر وموظفين في الجيش جوي وما عندهم مشكلة ولذلك رجعوا بسرعة. طبعا بالتأكيد انخدعوا بواسطة الانترنت والفيسبوك انه يشوفون انهم صوروا لهم انه الوضعية هنا في فنلندا خاصة سهلة والإقامة سريعة والرواتب ماشية وما تحتاج عمل. أصدقائهم أو معارفهم ما أعرف بعضهم اللي رجع بسرعة واللي ما كان يتصور انه كل شيء فري وكل شيء مجاني. وإضافة إلى بعض الأمور اللي هو كان يتصورها أنه هم كشباب يعني يتصورها أنه مفتوحة في أوروبا يعني. فانصدموا بالواقع ورجعوا يعني ما قدروا يواصلون فترة طويلة. Yeah, so he said some people they came here they thought they will get everything for free, but not all of them. Of course, some of them, the most who went back exactly like they didn't wait 1 month in here, and some of them like young people and they think everything here is cool. You know, they go clubbing and they go with girls and drinking and so on. But when they came here, they was surprised. They was surprised. It wasn't that easy. 10 girls a friend. Yeah, he thought he would get 10 girls like with him when he came to Europe. Yeah. But how many of the people who came during the refugee crisis do you believe were actually real refugees from Iraq? 30%. Like 30% who they deserve to stay here. And 30% were actually real refugees. Yes. And the rest just exactly. came here and exactly. took a chance to. Yes. Exactly. Okay. Yeah. Micke, gränspolisen. Ja. Göran från Migrationsverket. Göran, Migrationsverket. Thomas från polisen, gränspolisen Sverige. Ja. Sten, Migrationsverket. Sten, Migrationsverket. Man har en asylsökande och han har fått sin prövning av Migrationsverket. Migrationsdomstolen har avslagit hans överklagan och Migrationsöverdomstolen tar inte upp ärendet. Och då har ju ärendet så att säga kommit till sin ände och gränspolisen får ärendet. Vi anträffar personen i något sammanhang och tar honom i förvar. Några dagar innan eller dagen innan resa så uppger man att man är exempelvis homosexuell. Och det gör man då efter kanske befunnit sig 6 år i Sverige. Man vet att resan ska gå på måndag och på fredag så lämnar ombudet eller klienten själv då in ansökan. Och det innebär att Migrationsverket anser att det inkommit nya skäl och då upphäver man förvaret och släpper ut personen. Och den personen kommer vi aldrig mer någonsin hitta. Jätteproblem. Vart tar de vägen? Nej, men alltså, de försvinner ju ut i samhället. Kriminalitet, svartjobb, missbruk. Ett skuggsamhälle? Absolut. Ja.
Vi har ju ett uppdrag från riksdag och regering att de som inte får vara i Sverige också ska föras ut ur landet. Jag tror att mörkertalet är stort. Vi har väldigt många i Sverige som enligt de regler vi har inte har rätt att vara kvar här. Men jag kan inte sätta en siffra, men flera tusen säkert garanterat. Vad finns det för medförande risker med det då? Ja, medförande risker är ju att det blir ett parallellsamhälle och jag tror inte att vi vill ha det i Sverige. Många människor, de här som faktiskt inte får vara i Sverige, ändå lever i Sverige på socialbidrag. Och det kan man ju kanske tycka är lite märkligt. Hur går det till? Det går till så att de finns här, de söker socialbidrag för att de har inget arbete, de kan inte försörja sig. Socialtjänsten som då genom sina sekretessbestämmelser inte kommunicerar internt, inte ens i Malmö stad med varandra, mellan stadsdelsnämnderna. Då kan den här människan eller de här familjerna få socialbidrag, för så funkar det svenska samhället. Okay. Och då lever de här på socialbidrag. Skattebetalarnas pengar? Ja, så är det. Trots att de egentligen ska vända tillbaka? Ja. Okay. Det blir ju ett otroligt svinn i statskassan. Ja, enormt. Det här med att de kan vutta, som vi säger, allra sista stund. Vi vet att ett plan ska gå. Så bevakar vi ärendet i princip ända fram till flight. För att det kan komma in och registreras i systemet. Och då ska vi ringa och säga att ni får stanna. Ja, och det händer ju att man står på flygplanstrappan. Ja. Och så ringer Migrationsverket, eller förvaltningsprocessenheten då. Och säger att ärendet är inhiberat. För en ny prövning. Och då får jag avbryta. Så då står en flight och väntar som inte kommer iväg. Men chartras det plan enbart för en individ? Ja, det händer. Det är inte allt. Man försöker, det må man chartra på, försöker man få med mer. Men det kan ju bli så att det blir en individ. Jag har varit med i alla fall ett sånt. Men det är ändå mycket pengar för att få hem en människa. Ja, det är ju. Och det är med skattemedel allt det här finansieras? Ja, det är skattemedel. Hur många gånger kan man dra det här varvet? Alltså när kommer det liksom upp i någon slags högsta instans där det liksom, ja men nu kan det inte, eller kan man göra det i all evighet? Det kanske ni ska svara på. Ja, men i princip kan man ju göra det och hålla på i all evighet. Och det här är ju också ett missbruk av systemet, av asylrätten egentligen. Min bestämda uppfattning är att i många fall, kanske inte de flesta, men väldigt många fall, varför de kommer till oss och tittar på de ärenden, det är att det handlar inte om att redovisa sina asylskäl, utan snarare att göra det omöjligt att skicka tillbaka den, att mörka vem man är.
Tycker du att svenska samhället är lika tryggt idag som det var för 15-20 år sedan? Nej, absolut inte. Det har skett en jätteförändring alltså. Fan, jag växte upp här i de här områdena på 60-70-talet. Då kände du dig trygg i den här stan. Idag, när jag kom upp i de områden där jag växte upp. Kolla här. Jag ber om ursäkt. Men faktum är det, vet. Jag måste ha den här, vet. Jag blev själv knivhuggen häromdagen. Häromdagen? Nej, en vecka sedan typ. Man har sytt för fan 8 stygn här. Så jag måste gå runt med blad själv. Det känns jävligt obehagligt. Jag brukar aldrig... Normalt sett så använder jag nävarna, vet. Upplever du att den grova brottsligheten ökar eller sjunker i Sverige? Ja, den ökar faktiskt. Det ökar. Är det på grund av jobb? Jag vet det, men den ökar extremt. Är det något du har egna erfarenheter av eller är det bara att du läser om det? Nej, mycket egen erfarenhet faktiskt. Många man känner till, många man vet om, många... Jag vet, ja, många man känner till. Det ökar. Grovt. Betyder det att du har vänner och bekanta så som har varit med om till exempel skjutningar och så här, eller? Ja, absolut. Ja. Många. Ja. Här i Norrköping? Ja, redan nu så händer det faktiskt en liten kille. Han blev... han blev skjuten i magen och fick en samurajsvärd i huvudet. Ja, han blev förlamad. Här i Sverige? Ja, nyligen här i Norrköping. Alltså det är bara ett fall där. Sen är det massa andra skottlossningar här. Alltså vänster och höger hela tiden faktiskt. Men nu, de senaste månaderna, alltså typ 5-6 månader, så har det inte varit så grovt. Men annars är det mycket. Ja, för där jag bodde förut så var det jättelugnt. Men nu har det blivit massa bilbränder och skottlossningar och så vidare. I Märsta? Ja, exakt, i Märsta. Samma sak. Väsby, speciellt Sigma. Häromdagen var det en bil som höll på att brinna ner. Skottlossningar, knivhuggningar, våldtäkter. Hela Sverige håller på att gå ner i vattengraven nu. Alltså det går åt helvete just nu. Hur får du den här uppfattningen? Är det du läser i media? Eller? Alltså inte i media, det här är personliga liksom, minnen som har hänt. Hela mitt liv har det varit så att de områdena jag har bott lite överallt i Stockholm. Alby, Väsby, som nu Rissne. Jag har bott lite överallt i förorterna och det är verkligen, det är så man... Det är inte direkt att media håller på och pekar ut att men liksom det är så här livsfarligt att vara här. Nej, förorterna är inte livsfarliga. Men hänger du med fel folk eller träffar du fel folk, då är det knas. Pass. Hur känner du som kvinna idag? Känner du dig trygg på alla platser, alla tider på dygnet? Nej, det gör jag verkligen inte. Jag, på kvällar när det är mörkt, jag tänker på vart jag befinner mig, vart jag går. Så att, nej, det gör jag inte. Jag är inte trygg. Ja, det är ju inte så att man går ut frivilligt på kvällarna och är ute sent på nätterna. Det är man ju inte. Utan eller i alla fall personligen så är man ju väldigt försiktig. Ja, jag går inte ut i stan ensam eller överhuvudtaget inte på nätterna och kvällarna, sent på kvällen. Är det något nytt eller har det varit så länge? Ja, alltså det här är ju inom de senaste 20 åren kan man säga som det har blivit sämre och sämre. Att man är osäker och till och med mitt på dagen om man går i ett köpcentrum att man är osäker. Det behöver inte vara några gängslagsmål eller någonting de kan hoppa på vem som helst. Och då känner man sig ju väldigt otrygg. Jag känner mig väldigt otrygg. Jag vågar inte gå ut här på nätterna själva. Inte ens här i Hofors? Inte ens här i Hofors. Har det varit så länge eller? Det har faktiskt blivit försämrat. Jag har bott här för ungefär 6 år sedan. Och då vågade man i alla fall gå ut på gatorna. Det gör man inte nu. Man känner ju alltid om man går i stan speciellt att man kollar lite bakom ryggen.
Så det skulle jag inte säga att jag känner mig trygg. Även i en liten stad som Arboga? Ja, kanske ännu mer, för det rör sig ganska lite folk på kvällarna. Då känner man sig ännu mindre trygg. För då har man inga som stöttar upp en om det skulle hända någonting. Så jag känner mig inte trygg liksom överallt, och det är ett problem som måste liksom tas på allvar. Gäller det här i Eskilstuna eller är det när... Överallt, var man än går. Det är jättevanligt att folk bara går fram och frågar om man ska ha något. Jag gick ju förbi, jag skulle hem, och då var det ett par killar som frågade ifall jag ville ha kokain eller något. De sa att de hade allt, och jag sprang bara iväg. Många kvinnor är medvetna om att det finns en viss risk att gå ut på kvällarna. Väldigt få människor i det här samhället är utsatta för brott. Och ännu färre är utsatta för grova brott. Så hur får människor då ta reda på att de är utsatta för risker? Jo, det kommer från medierna. Det kommer från vad folk pratar med varandra, vilket är återigen relaterat till medierna. Och det kommer från andra typer av stämningar som finns i samhället. Va? Så att rädslan för brott är ganska kraftigt relaterat till samhällsklimatet, till den diskussion man fört i samhället och ganska lite relaterat till den faktiska utsattheten, för att det är så få som blir utsatta. Sen skulle jag vilja hävda bestämt att det finns en politisk agenda i vårt samhälle idag, där vissa politiska krafter spelar på otryggheten och utnyttjar människornas otrygghet för sina politiska agendor. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden! Who would believe this? Sweden! They took in large numbers. They're having problems like they never thought possible. Människor i Sverige idag, 2017, begränsas i sin vardag till följd av otrygghet. Otryggheten innebär alltid ofrihet. Två unga män vårdas med livshotande skador efter en skottlossning i en föreningslokal i Malmö. Som skadades i samband med en skottlossning på Rosengård i Malmö nu ikväll. 2 personer har gripits i Malmö nu ikväll efter skottlossningen på Docentgatan. Senaste larmet om ett sprängdåd i Malmö kom in till polisen vid 2-tiden i natt. Skotten ska ha avfyrats på Drottninggatan i Malmö strax efter 8 på måndagskvällen. Larm om skottlossning i Malmö där en person har skadats. Återigen så har det varit skottlossning i Malmö. Vad är din uppfattning om mediebilden av Malmö? När det händer i de här förorterna i Malmö så säger man det händer i Malmö. Men i Stockholm säger man inte Stockholm, man säger Täby, man säger Rinkeby och så vidare. Och då blir det en fel bild av Malmö. Jag liker Malmö väldigt som en bra stad. Men mina vänner hemma har varit lite mer bekymret. Så de målar upp mycket värre bild av Malmö än vad det egentligen är. Så nyheterna vill ju skapa så här titlar och sånt, så att de överdriver också en del. Alltså, media har gett en lite överdriven bild av hur det verkligen är. Det är fördomar folk har fått om Malmö. Nej, men jag påverkas nog av det ganska mycket. Att man får en ganska tråkig bild av Malmö. Även om jag påverkas av det och tror på det de säger, så tror jag det kan liksom exploateras lite väl mycket ibland, bara för att det blivit en medial händelse att liksom följa det som händer i Malmö just nu. Ja, alltså delvis är det ju en skev bild, därför att det är ju inte så att Malmö som helhet är en kriminell stad, utan kriminaliteten och den här våldsamma kriminaliteten, den väpnade kriminaliteten, den står ju ett antal 100 personer för. Och den är ju gängrelaterad och den handlar om affärsverksamhet i grunden. Så att de flesta människor i Malmö går inte runt med skjutvapen, om någon tror det. Dagens Malmö är en delad stad. Om man väldigt schematiskt beskriver stan så på västsidan som vetter då mot Öresund. Där finns det välbeställda bostadsområden där flyttar nya IT-industrier in, och det finns någon slags allmän optimism som påminner om den som finns i många städer, som
vill satsa då på utbildning och just ny teknologi. Sen har du baksidan av stan, österut in mot landet, som har hamnat i stå på något sätt. Där arbetslösheten är konstant väldigt hög, precis som bidragsberoendet, och skolorna funkar ofta väldigt dåligt. Så att skillnaden mellan den här ljusa och den mörka sidan har vuxit väldigt mycket. Ja, det är ju väldigt segregerat, men det är typ det fina också. Eller alltså, ja, att det finns så många olika kulturer, men sen det bildar ju typ problem och sånt eftersom att det är mycket segregation. Så folk typ samlas ju med dem som de är lika. Ja, de sätter alla på ett dåligt ställe så han har allt skit på det stället. Så det fungerar inte. Om alla som har samma kultur bor på ett ställe så är det ofta att de typ stannar kvar i det och liksom tar inte till sig den nya kulturen. Och då bildas liksom så här små, av olika kulturer. Typ somalisk kultur här, så arabisk här, du vet så. Är inte det bra då för mångkulturen? Eller finns det problem med det? Alltså problemet kan ju bli att liksom, de tar inte till sig liksom så här svensk kultur, så det blir liksom en annan, alltså andra normer och sånt där. Malmö är ju en gammal arbetarstad, en industristad, och historiskt så har vänstern i form av socialdemokratin skött politiken och högern har skött affärerna. Och den uppdelningen, den segregationen har ju funnits under hela 1900-talet egentligen. Och genom att stan har avindustrialiserats så har näringslivet förändrats, och den här gamla typen av jobb som man kunde få om man inte hade utbildning, de finns inte längre. När jag kom hit, det finns varvsindustri, det fanns verkstadsindustri, det fanns så mycket man kunde göra. Jag hade 3 jobb innan Kodinshemmet, skyddade verkstaden och varvet. Jag hade mycket pengar. Alltså, som jag ser Malmö, det är immigration, det är många immigration här. Vi är många invandrare här i Malmö. Och i framtiden, jag tror det kommer bli mer och mer. Alltså, vi trivs bättre här. Trivs du bra i Malmö? Ja, jättebra. Samtidigt som det har varit en inflyttning av människor från andra länder, ofta med låg utbildning, så har man fått en grupp, nästan en klass av människor i olika delar av stan då, som inte har kontakt vare sig med arbetsmarknaden eller särskilt mycket med samhället i övrigt. Men jag är ju uppväxt i Malmö och har levt nästan hela mitt liv där. Och minns 70-talet. Jag var aktiv i kulturvänstern i Malmö då, och stan hade ett uselt rykte. Idag finns det ett vitalt kulturliv. Det är en ungdomlig stad. Det är inte bara det att familjer har många barn, utan det flyttar mycket studenter dit. Det har startats en högskola som blir universitet och så vidare. Så att det är ju en annan anda i centrala delarna av stan. Men det hindrar ju inte att man samtidigt har den här negativa och rent av destruktiva utvecklingen på baksidan. Och den kan man nästan strunta i när man lever i det här trevliga utelivet med alla barer och klubbar och konsertställen och så vidare. Det är fullt möjligt att leva i Malmö och tycka att det är en jättemysig stad. Men det stora problemet, och det som jag tjatar om måste göras någonting åt, det är segregationen. Alltså att man låter halva stan segla iväg utan att riktigt bestämma sig för vad man ska göra med den. Jag kom hit när jag var 18 år. Så liksom, jag ser Sverige, den har inte utvecklats på något front. På vilket sätt har Sverige inte utvecklats då, menar du? Vill du ha min ärliga åsikt? Ja, tack. Vad är det vi inte lyckats med? Mördades. Strax efter Palme mördades så försvann Sverige. Förstår du? Under Palmes tid, Sverige hade röst i världen. Efter han blev död, Carl Bildt gick och skänkte sin son till George Bush och blev en med dem, och sen kallade de in Wolfowitz som är, för New World Order. De vill liksom knuffa ner alla regeringar under deras makt. Det kallas New World Order, George Bush och company. De kom till riksdagen, tog över allting.
Sedan dess Sverige har inte kommit upp ur det. Jag har givit upp Sverige. Nu känner jag mig hotad av svensken. Så jag försöker liksom komma härifrån. Det är inte mer med det. Jag bara tycker synd om de folk som Sverige har tagit in. Varför det? Det kommer inte att bli bra, för de här folken har varit med i krig. De har helt annan mentalitet. De kommer att ta till våld och lösa sina problem. Jag ger det bara 10 år. Du kommer att se hur det kommer att bli här. 10 years. You know. Det har varit stökigt på biblioteket i Landskrona sedan det öppnade här 99. Direkt så började det användas som en fritidsgård som man saknade. Det ligger i centrum, men i en del av centrum som präglas av en trångboddhet, sociala problem, oseriösa fastighetsägare och en väldigt generös uthyrningspolicy kan man väl säga. Vi har haft problem med några killar, kanske 5-6 stycken i 17-18 års åldern som har varit väldigt stökiga här över tid, som har kastat möbler och kastat böcker efter besökare som ett uttryck för någon frustration, brist på respekt för vuxenvärlden, brist på manliga förebilder. De vill slåss, de vill springa omkring. De spelar högt på sina mobiler. De uttrycker sig med rätt så grova könsord. Men det värsta är att när de blir utkörda så tillkallar de sina äldre brorsor. Men, och de är... kommer inte de att ta sina småsyskon i öronen och säga så här? Nej. De kommer in och markerar på biblioteket. Och därför har vi ordningsvakter. Problemet från början var ju faktiskt att det var väldigt unga som var här. 8, 10, 12 år som förstörde och kastade böcker och hotade så. Och sen blev de utslängda.
Sen kom deras äldre syskon hit och hotade personalen. Ja, det är ju personliga hot för att de ska inte röra deras syskon och de har inte rätt att göra så. Ja. Så personalen har ju varit orolig och tyckte det varit otryggt och jobbigt att arbeta. Så att vi är här, det är ett förebyggande syfte lite. I början var det mycket och det var flera månader sedan vi började gå här. Så i början var det mycket mer att man fick liksom ta tag i folk och avlägsna dem. Det räckte inte med att man sa till dem att nu får ni gå, liksom, det får räcka för idag. Det räckte inte med det utan man fick ta tag i dem och liksom använda lite mer våld. På senaste tiden har vi även fått vara på skolor. Det har vi inte haft innan, det har inte behövts innan. När jag gick i skolan har det aldrig varit att det har funnits väktare eller ordningsvakter på skolan. Men nu på senaste tiden har det ju varit det. Det är mycket skadegörelse, det är mycket folk som hotar personal och folk som inte kan bete sig. Vad tycker ni om att det är ordningsvakter här på biblioteket då? Hur känns det? De brukar vara lite hårda ibland, men annars så är de ganska bra på deras jobb. Deras jobb är ju att göra det ordning och att det inte är stökigt. Så jag tycker det är bra att man har liksom ordningsvakter. Och att kunna hjälpa varandra. Ja. Kommer ni vara tysta upp för er? Vad sa du? Kommer ni vara tysta upp för er nu när ni går in? Ja, men alltså så, vi pratar typ högt nästan med våra vänner. Sist så gick han och sa väldigt fula ord till... Alltså det var från 1 år sedan. Nu alltså så har jag börjat sköta mig för att jag nu alltså så har blivit mognare. Har ni någon gång upplevt er otrygga här i Nordstan? Ja, det är väldigt ofta man känner sig otrygg här, tycker jag. Det är killar och så som är jobbiga. Det är mycket gäng och sånt som liksom går och glor på en och gör så att man känner sig väldigt otrygg. Vad kan det vara? Alltså typ folk som kan gå efter typ och sånt. Och kommer fram till en och... Alltså kan vara så här läbbiga typ. Jag kan tycka att kvällstid skulle inte jag vilja gå här själv. Jag tror det är en mer personlig grej. Om du själv inte känner dig trygg så är du inte trygg här. Men om du inte bryr dig om någonting så är det lugnt. Jag har inte känt någonting så för mig är det... Speciellt de här utländska då. Det är de som brukar mest vara på oss när vi är här i stan. Ja, så jag tror de är nykommande också, det är därför. När de ser att vi ska komma, då brukar vi gå alltså härifrån. Vad händer då? Nej, men de följer ju efter oss så vi går bara ut från stan och försöker ta oss bort från att de ska se oss liksom. Ja. Det är de som brukar mest vara på oss när vi är här i stan. Men det här känner jag igen, beteendet har ju varit uppe till diskussion under de senaste åren över att unga flickor och sättet att närma sig flickor i Sverige skiljer sig en del ifrån hur det ser ut på andra delar av världen. Och här har vi fått in en sån här en företeelse som uppstår tack vare att svenska unga flickor rör sig själva och med självklarhet ska kunna röra sig själva ute. Men stöter ihop med grupper som inte är vana vid att så gör flickor hemma vid. Och så uppstår den här situationen som kan vara ren brottsliga övergrepp mot flickor där man tafsar och tar och har sig på dem. Tycker ni att det finns en brist på polis och väktare här i Nordstan? Alltså jag har ju sett några någonstans, men det är ju inte ofta man ser dem. Alltså jag har inte sett någon idag till exempel. Vi har ju möte varje tisdag med poliserna där vi uppdaterar varandra om läget. Så det är ju ett utbyte där.
Även så hör de av sig när de är här. Antingen så kan de ringa innan och säga att nu kommer vi vara här hela eftermiddagen, bara så ni vet. Eller så kommer de fram till oss när vi är här nere, för vi är ju här nere hela tiden. De kan utnyttja våra vaktlokaler om de ska göra kontroller, eller vi hjälps åt väldigt bra på många sätt. Eller vad tycker du? Jag håller med. Personligen tycker jag att det är väldigt bra att det är samma återkommande patruller, så man bygger en relation även på sikt. Så man behöver inte börja från noll varje dag. Det vi stöter på mest som ordningsvakter, det är ju ordningsstöranden då. Att man stör den allmänna ordningen på något sätt. Ja, vi har ju en del stölder och ringa stöld. Det har vi. Narkotika märker vi av en hel del. Just narkotikan upplever jag har ökat lite grann senaste året. Den är i alla fall mer synlig nu än vad den var tidigare. Ja, lyssnar. Jättebra. Jag vet att ni är lite snabbt upptagna. Tack för det. Ja, vad hände där? Nej, de fick träff på en kontroll. Vad rör det sig om? Ja, lite beslag av narkotika. Och det är ett vanligt brott här i Nordstan? Ja, det är väldigt små mängder. Det kanske inte är jättestora partier, men allt för många som har en liten del. Dels för eget bruk, men också för att försöka sälja till någon annan. Så det finns en marknad där nere. Tyvärr. Vi jobbar ju med knivlagen. Jobbar med polislagen. För att kunna hantera de individer som är här inte för att handla. Inte för att shoppa. Och då pratar jag om de här ensamkommande. Vi har en hel del ensamkommande här i Göteborg. Är de överrepresenterade just i den här typen av ingripanden? Ja, det får jag nog säga. De är överrepresenterade, och jag vet i Stockholm så har de mer nordafrikaner, marockaner, men i Göteborg har vi fått afghanerna som sin plats. Och de söker sig till varandra. Tyvärr då, flertalet som vi jobbar med nu som har sökt asyl och som har fått avslag, som väntar på nästa beslut här. De rycker på axlarna, de bryr sig inte speciellt mycket, de är inte så rädda för svensk polis i alla fall. Och de säger ju öppet att det händer ingenting. Det är deras version. Så det kommer man ju morsa på dem nästa dag eller kvällen efteråt, att ja, här är du igen. Ja. Men går man ner systematiskt igen och försöker sälja en drog till kanske nybörjare också, som inte mår bra, det är inte okej. Det är därför vi är här igen. Jag säger det igen, att kan vi försvåra och förhindra så mycket som möjligt, så är det värt det i alla fall. Det som vi ibland saknar, det är det här med att den som gör någonting olagligt, att det är tanke, handling, effekt. Att när man väl har gjort ett brott så ska man kanske, om det finns jourdomstolar, vi ser ju återkommande människor som är tillbaks bara efter några timmar, att de är släppta, de är där nere igen. De här ordningsvakterna som jobbar som Securitas då, som är butikens förlängda arm, just på den sidan, de ser ju samma sak. Att det här var ju någon vi tog för en stund sedan och det bara fortsätter. Det är inte okej att komma hit och stjäla och råna folk. Och sen
så får man bara fortsätta och fortsätta. Och de ungdomarna som vi träffar, så det är jättemånga bra afghanska killar som vi har träffat. Och vi trycker på det gång på gång på gång. Varje dag. Du måste lära dig svenska ord, både i tal och skrift. Och det är svårt att tillgodogöra sig den utbildningen om du fyller din kropp med hasch och tramadol. Du klarar inte av att sköta skolan. Så att det blir en ond cirkel. Så tänkte jag på en annan grej här idag nere i Nordstan då, när vi har varit där och patrullerat. Så gör vi PL19-kontroller, alltså visitationer utav folk som utav olika anledningar då. Och 2 av de här kontrollerna har ju, där finns det då övervakning på 2 personer som säkert vill ha uppgifter på. För det, antingen kan det vara återvändare eller det är personer som har vilja och förmåga att begå terrorhandlingar. Och det får man ju tänka på också. De rör sig bland oss. Nu vill jag inte skrämma upp för mycket, men de finns här. Och vi var nere i Nordstan i några timmar och de kontrollerna vi gjorde så var 2 stycken sådana, visade sig då. Vi har liksom inte debatterat sakfrågorna i detta. Vi kan inte ha en grundlig diskussion, en debatt kring frågorna. Och då blir konsekvensen av att man vill inte ta i frågorna när det gäller extremismen. Men jag har varit en av de rösterna sedan Rosengårdsrapporten som tog fram moralpolis, hederskulturen, radikalisering i förorten. Vi ser massor med förorter som gamla gubbar styr områden. Vi ser massor med vi ser kaféer som ex av män som sitter bara män och kvinnor har ingen tillträde till. Vi ser förorter som kvinnor vågar inte gå med kort kjol där. Och jag tror inte det kommer att bli bättre. Alltså stat i stat. Parallella tradition och kultur och lagar i Sverige parallell med svenska lagar och regler. Ofta kommer de ifrån klanstrukturer, ifrån kollektiva samhällssystem där familjen är väldigt viktig. Det är det man får tillförlita sig till. Klan är ett sätt att organisera samhället i avsaknad av en stat eller där man inte litar på staten, dysfunktionella stater. Och då brukar det bygga på blodsband. Det här är ju världens vanligaste organisationsform och den organisationsform ur vilken mänskligheten är sprungen, även svenskarna, liksom alla folk på jorden. Sen har jag allt mer börjat titta på andra länder. Man ser på Mellanöstern där den viktigaste sociala och legala enheten är just klanen. Jag har tittat på Libyen, Palestina, Syrien, Irak, Afghanistan och då förundrats över att svensk forskning i akademin inte ägnat någon uppmärksamhet åt detta. Eller väldigt lite uppmärksamhet. Och den aspekten har inte funnits med i debatten överhuvudtaget. Det har väl varit mitt bidrag att jag har satt det i ett integrationspolitiskt perspektiv. Det är ett av de här utanförskapsområdena i Sverige som anses farliga, va? Ja, och vad vill de då? Förstår du vad jag menar? Ja, Araby, ja, precis. Araby Nydala. Jag växte upp där på 60-70-talet. Det var ju fan lugnt och fint, du vet. Vad fan är det nu då? Du vågar inte gå upp där själv en kväll, får du se. Du vågar inte gå upp där själv, alltså. Kan du sova där på nätterna? Nej, där går jag inte upp och lägger mig. Alltså, jag tycker att det är helt lugnt här. Alltså, det är inte så som de överdriver. Alltså, men ibland kan det bli lite farligt. Så. Typ fredag kväll och lördag kväll så brukar det vara lite farligt. På vilket sätt är det farligt? Vad kan hända? Alltså, det kan ju bli inbrott. Sen kan man typ... Alltså, det är inte så ofta det finns vissa som blir misshandlade och sånt. Så det är inte jättetryggt då. Känner du dig trygg här när du går här på kvällarna? Ja. Alltså här bara. Men om det är typ vid Arepark-arenan då är det inte lika tryggt.
grejen är att när parken öppnade så var det en möjlighet för alla ungdomar i hela Växjö eller hela länet att komma dit och spela basket, fotboll, inne, ute, pingis, you name it. Det fanns väldigt mycket att göra. Men miljön runt omkring arenan, där hände det saker. Och folk kom och gick. Och där, som killarna här pratade om förut, stenkastning, så var ju där det första stenkastningen var. I och omkring det här området, vilket gjorde att då vill man ha koll på de här ungdomarna, man vill veta vilka det är som har slängt de facto. Och sen så vill man ju få stopp på det. Och då krävs det ju att kommunen samarbetar tillsammans med polisen, med Växjöbostäder då som finns här också. Det är nästan helt tomt. Ja, det är uppåt. Stefan, det sprider sig väl att vi är många här. Vi går in på parkeringarna sammanvägs med urlösta och tar till fots ner mot det. Får se vad som händer. Ja. Det är bra. Vi är på gården. Sker det ofta? Nej, det gör det inte. Det kommer lite småsten ibland, så kan man väl säga. Men det är inte okej för att det är småsten på något sätt. Det kan ju vara stora stenar och det kan ju vara mindre ungdomar som slänger sten för att de äldre har gjort det tidigare. Och det får inte normaliseras och bli någonting som man gör när räddningstjänsten eller ambulans eller polis kommer in i området. Så ser många på det. Alltså de ungdomarna, ni har inte här att göra, ni ska inte vara här. Men de gör det till sitt revir eller? Ja, men vi måste ju vara närvarande. Ett område som i alla områden. Vi måste ha synlighet, närvaro, åtgärder. Vi kan inte bara köra igenom och ha skygglappar. Ja, då skjuter vi så. Han kastar urren. Vit tröja, svarta byxor, vita strumpor. Ja, gärningsmannen med röda revär springer mot Dan på torg. Han som har det. Maskerad. Kör upp det. Ja, de är mörkerklädda. Hur många är de? Jeans, svart tröja, maskerad. 1,70 ungefär. Somalisk kille med Urban, Filip, Viren, 736. Vi var attackerad. Antagligen privatperson. De misstänker mycket folk här. Du vet, bara om de ser det så kanske de stoppar och visiterar det. Så de visiterar utan att du har gjort något eller något? Jag har gjort något, så kom ut från hemifrån. De stoppar mig vid Tallgården, visiterar mig. Sen de släpper mig vidare. Alltså, det kan ju vara så att situationen var antingen att det har hänt någonting i det trapphuset eller att någon har sprungit in i det trapphuset tidigare och vi vet att där och där bor det någon. Jag vet inte vem det är du pratar om nu, men jag kan tänka mig att det kan vara att det har hänt saker där tidigare som gör att de personer som kommer och går därifrån, de kontrollerar man av en eller annan anledning. Det kan vara vapen, det kan vara narkotika eller något annat. Tycker ni att polisen har kontroll på läget här? Ja, polisen de gör bäst här på området, kontroll, och de jobbar bra på kvällarna, på dagarna. Jag bor här i 12-våning. Jag har alltid på kvällen satt polisen här. När jag satt polisen här på detta område, jag blir glad. För att polisen, när de kommer hit, det blir aman شو يعني. Aman kan man Alia? Man blir säkrad. Säkrad, ja. Man blir säkrad, ja. Ja. Vad tycker du behövs i Araby? Kärlek och glädje. Finns det? Ja, lite. Bara lite? Det finns inte så mycket glädje här.
Göteborg har, till skillnad ifrån Malmö, så har Göteborg en satelliter utlagda. Våra miljonprogram ligger i helt avgränsade områden. Som innebär att vi fick ganska många områden. Men hade de legat tillsammans, för så gör de med andra städer, då hade det ett större område blivit ett utsatt område. Så jag tror inte att man ska säga att det är 7 gånger värre här än om vi bara hade haft ett utsatt område. Men vi har våra bekymmer med de här områdena där det finns ett stort mått av utanförskap, parallellsamhällen och en extremism som finns där hela tiden. Vi har väl 5 eller 6 sådana här utanförskapsområden bara här i Göteborg. Där man faktiskt inte vet, även om man säger att man vet hur man ska komma till rätta med det. Man har inte svaren, vare sig polis eller politiker. Och det är det värsta som finns. Ett samhälle vars överhet säger att de har lösningar på det här. Men folk tror inte på det längre. Det är ett farligt samhälle och där är vi idag. Ta den här frågan om no-go-zoner. Istället för att prata om har vi ett problem i våra förorter så började prata om att Katarina Janouch är någon slags rasist som använder ordet no-go-zoner. Det finns minsann inga no-go-zoner. Och så här, istället för att ta en debatt med en någorlunda seriös person. Vad jag slås mest av är hur övergivna de här områdena är. Det är bara polisen. Vi åker ofta med polisen. Och det är polisen i yttre tjänst som har på med skyddsvästar, på med tungt beväpnade som ska åka ut och göra sina ingripanden. De är nästan de enda som är kvar i de här områdena. Och det finns extremt lite tillit mellan medborgare och myndigheter. Jag skulle föredra att använda begreppet områden där det råder social desorganisation. Det vill säga områden där det bor många fattiga, arbetslösa, socialt utsatta människor. Många av dem är migranter. Alltså. Det har ju varit så i USA, så är det också i Sverige och i andra västeuropeiska länder. Där samhället helt enkelt inte fungerar särskilt väl. Där bildas ofta alternativa maktstrukturer som försöker förstås ta över makten. Va? Och du får maffiaorganisationer och får gäng och du får olika typer av klaner och liknande som helt enkelt konkurrerar med det etablerade samhället om makten. Samlet sett så finner vi jo at det er en høyere andel siktede gjerningspersoner blant både innvandrere og norskfødte med innvandrerforeldre enn det er i øvrig befolkning. Dette er mønstre vi kjenner fra tidligere. Det samme er det at det er stor variasjon i andel gjerningspersoner i ulike grupper av innvandrere. Og det vi ser det er at det er en nedgang i siktede personer i alle 3 gruppene. Vi finner at andelen gjerningspersoner er høyest for norskfødte med innvandrerforeldre. En viktig grunn til det er jo at dette fremdeles er en gruppe med veldig mange unge personer. Og helt uavhengig av hvilken gruppe du ser, så er kriminalitet vanligst blant unge menn. Dette er jo på samme måte som annen statistikk og annen forskning noe mange mener noe om. Og responsen har vært som forventet blandet. Det jeg håper er jo at det kommer til å bli brukt mer til å peke oss i retning av spørsmål og temaer vi trenger å lære mer om. Rapporten er beskrivende, altså den gir en oversikt over hvordan ting ser ut, men den sier relativt lite om hvorfor ting er akkurat sånn som de er. Så hvis man skal gå videre og utvikle politiske tiltak for eksempel, så må vi vite litt mer om hvilke mekanismer som ligger bak de mønstrene. Vad tycker du om att man gör en sån här rapport i Norge?
När det kommer nya människor in till ett land så är omställningen den är så stor. Det är kulturella skillnader, det är språkskillnader, det är könsskillnader. Det är så stort så jag räknar med att det är många som faller utanför så jag syns det är bra att de kartlägger det. De människor som eller de barn som är här som är runt här som gör kriminalitet. Det är inte deras far hela tiden. Det är statens sin far. De vill inte ge dem jobb. De vill inte ge dem något som att de kan göra, hvis du fattar. Den staten här, jag ser att den vill inte hjälpa människor. Den vill tråka på människor. Människor är helt forskjellige. Men själva staten och reglerna här, det är helt förvädrigt. Det kommer mycket flyktingar med traumer som de gärna inte har beredskap till att bearbeta på en skicklig måte. Och då är det många som utagerar och det syns jag heller man ska ha förståelse för än att ge sanktioner. Så jag vill nog tro att det ökar fientligheten eller skepsisen. Jag tänker att det är behov för mer kunskap och att det är positivt att man utarbetar statistik också på detta område som på alla andra områden. Ser du någon risk med att det kan öka främlingsfientlighet eller skepsis mot grupper med invandrarbakgrund? Jag tror egentligen inte det, för jag tror vi har en så pass god och öppen demokratisk debatt i Norge att det kan tjäna som ett neutralt grundlag för en större diskussion. Inte nödvändigtvis att diskussionen blir styggare av den grund, snarare tvärt emot. Jag har skrivit en förskräcklig massa böcker där mitt budskap är helt annorlunda än det budskapet som jag tillskrivs av de som attackerar mig på olika typer av medier. Min ståndpunkt är följande, och den har jag haft länge. Och den har jag dessutom framfört i Brottsförebyggande rådets vetenskapliga råd där jag sitter. Jag ser inte någon större mening att göra ytterligare en undersökning som visar att invandrarna är överrepresenterade i brottsligheten. Eftersom det finns redan 25 undersökningar som visar detta. Jag har bidragit åtminstone till 2 av dem. Däremot så tycker jag att det är synnerligen viktigt och akut att studera invandrarnas brottslighet för att svara på frågan vad deras överrepresentation beror på. Vilket jag alltså säger till dig tydligt och klart. Jag tycker att vi ska forska mycket mera om invandrare och brott. Bara vi ställer meningsfulla frågor. Däremot att bara göra studier som visar att invandrarna är överrepresenterade. Det ser jag ingen mening till eftersom vi vet det redan. Hur ser du på Sverige år 2030? Vad har du för framtidsscenarier? Jag tycker inte det ser just ut för Sverige, faktiskt. Vad är det som oroar dig?
Jag oroar mig för att flera stora sociala ingenjörsprogram som har fått löpa väldigt länge och som går stick i stäv med verkligheten är på väg att möta verkligheten samtidigt. Och de här sociala ingenjörsprogrammen har dessutom sett till att folket som ska möta de här jätteproblemen är det mest illa rustade folk som någonsin ska möta ett problem. Det är det som jag oroar mig för. Jag kan föreställa mig att 40% av alla invånare i Sverige då har någon slags minoritetsbakgrund. Och då har nog över hälften av dem bakgrund utanför Europa. Jag vet att om det går illa, om det liksom blir destruktivt, att de klyftor som finns i Sverige mellan minoritets- och majoritetsinvånare, rent materiella sådana inte minst, bara fortsätter att antingen eskalera eller också så är de stabila så att säga. De har inte åtgärdats. Det har inte blivit bättre. Det slutar ju med en ohållbar situation där så många i samhället kommer stå utanför liksom det etablerade samhället att det blir ohållbart. Och då har vi en situation som liknar den i USA och många latinamerikanska länder där en majoritetsgrupp som allt mer liksom blir minoritet dessutom tvingas eller upplever sig tvingas segregera sig allt mer, skydda sig, kanske till och med beväpna sig. Och det är den framtiden vi är på väg emot om vi inte skapar ett nytt Sverige helt enkelt. Tyvärr, jag har ingen ljus bild av Sverige om 10-12 år. För oss är det självklart att bönutrop inte hör hemma i Sverige. Alltså den politiska utveckling som jag ser nu skrämmer mig. Det är ingen hemlighet att liksom kvinnofientlighet och nationalism och rasism går hand i hand. Klyftan mellan olika politiska fraktioner idag i Sverige så djup att det finns ingen bra lösning, utan vi har en mycket konfliktfylld tid framför oss och fördjupade motsättningar. Den här polariseringen kommer leda till ett land som fysiskt i princip slits itu. Jag tror gängkriminaliteten fortsätter att vara ett stort problem. Jag tror också att den våldsbejakande extremismen kommer också växa. Men det är ju alldeles förskräckligt. Man vill bara gråta om man tänker på 2030. Varför då? Ja, därför att det inte ser så bra ut i världen. Är du i Sverige och tycker att islam står över det här landets lagar, samma lagar som har bestämt att du ska få komma hit, kanske inte här du ska vara. Vi lever i folkvandringstider och det har genom seklerna gjort att den religiösa kartan har ritats om. Så för mig är det en del av att leva i den här världen. Svenska kyrkans frågor tenderar att bli vänsterpolitiska frågor. Och det tror jag är en fara med. Nazister som sprider hot, som sprider hat. Svenska judar i gemen är ju inte särskilt rädda för nazister idag. Det är bara ett faktum att konstatera. Det är inte de som står för våld mot judar i Sverige. Så är det inte. Det har gjorts undersökningar på det. Alltså jag tillhör ju de som tror att det postpatriarkala samhället skulle kunna inträffa om 10 år. Problemet med genusvetenskapen är att man har ju bestämt i förväg att resultatet är att det är könsmaktsordningen som är problemet. Och att jämställdheten inte betyder att kvinnor ska försöka efterlikna män och bli bra på det som män är bra på. Utan att vi förstår att kvinnor är väldigt bra på andra saker också. Men det vi kallar genusvetenskap idag i Sverige har ju ingenting att göra med vad genusvetenskap var från början. Det har ju kidnappats av en kader av feminister som driver manshatarkultur egentligen. Redan nu sker många hedersvåld i Sverige. Väldigt få kunniga feminister pratar om hedersrelaterat våld. Vi hade ju en typ av skolsystem som man världen över tittar på och beundrar idag. Likvärdigt, högpresterande. Och sen bestämde vi oss för på olika lite osäkra ideologiska grunder förändra det skolsystemet.
Idag handlar väl kanske prepping om att vara en buffert eller vad ska vi säga? En krockkudde kanske. För att liksom ta smällen från att gå från vad vi har idag till vad vi kan hamna. Only the paranoid survive.